Välkomna ska ni vara till matchdag. FanTV sitter här på den officiella supporterbaren Retro på Sveavägen och laddar upp inför derbyt Djurgården mot AIK. Vi kommer sitta här ända fram till 17.30 och snacka upp derbyt. Och vi kommer byta med lite olika gäster, men just nu så har vi två representanter från de olika kvällstidningarna. Dels Oskar Månsson från Aftonbladet, välkommen. Tack för det. Hur är läget? Jo, jag ska byta tidning. Tack. Det är nästan ett derby här emellan också. Nu känns det bra. Ja. Nej, det är fantastiskt kul med derby. Ja. Absolut. Härligt. Och så Daniel Sjöberg från Expressen då, med rätt tidning här. Mm. Hur är läget med dig? Tack, det är bra. Alldeles utmärkt. Jag satt ju hos er för inte så länge sedan och snackade upp. Och du satt med Ayrton efteråt. Vad sa han för någonting? Han är ju avstängd. Jättebesviken givetvis för att han är avstängd. Han kände väl att han kanske borde ha tagit en varning tidigare på något sätt, men sånt är ju svårt att planera för. Så att, han trodde nog att han skulle känna ännu värre ikväll när matchen sparkar igång och han sitter på läktaren. Det kan man väl förstå. Mm. Vi har haft en liten diskussion i 08 och FanTV om att just det här med avstängningar, att tre varningar, det är ju avstängning i en match. Men till exempel Ertons fall, han är ju alltså, det har gått 24-25 omgångar och tre gula kort. Det är ju inte så farligt egentligen. Borde man inte ändra på det där lite? Jo, jag såg det programmet och jag håller med. Jag vet inte om det var Jonas Dahlqvist tror jag var som lyfte det. Han har ofta väldigt kloka tankar, den gode Jonas. Han sa det att för Erton, i Ertons fall till exempel, så har han gått 12 matcher tror jag det var nu och sånt utan varning. Och jag håller med om det där, att om man inte är här liksom en buse som håller på att dra på sig varningar hela tiden, om man får ett par varningar på 22 matcher eller någonting, då kanske inte det ska räknas som, alltså då kanske man ska sudda ut, eller om det ska vara ett poängsystem, att en varning är värd ett visst antal poäng och så får man 10 poäng, då är man avstängd, någonting sånt. För att en varning för ett felaktigt inkast eller vad det nu är för någonting kan ju inte vara lika allvarlig som en varning som kanske gör en riktigt jobbig skada på någon så att man är borta i flera matcher. Så jag är absolut med på. Vad säger du? Ja, absolut. Det låter som ett rimligt resonemang. Jag kan bara instämma att jag har väl ingen exakt gräns, men definitivt tre varningar på 24 omgångar. Mm. Det är ju inte mycket att snacka om egentligen. Då borde man helt enkelt inte bli avstängd. Nej. Vi får se om vi kanske lyckas förändra reglerna för disciplinnämnden där framöver. Men tillbaka till derbyt då. Vad är den spontana känslan just nu? Men nu började det hända lite grejer. Jag märkte på tunnelbanan hit att det var mycket halsduka. Dessutom så är en kille som liknar Mohamed Bangoura väldigt mycket. Mm. Satt igång lite tankar, men jag tror inte det var Mohamed Bangoura. Nu känner mig att det börjar närma sig. Annars var ju känslan lite att lite av näven dog när AIK förlorade nere i Göteborg. För att vi har haft den dimensionen också. Det hade ju varit liksom AIK gått för guldet och hade kunnat köra vidare. Eller Djurgården hade kunnat sabba den möjligheten då. Så där försvann ju en liten nerv. Men nu, när man är så här nära, då tänker man ju bara på själva derbyt och att det i sig är så pass häftigt som det faktiskt är. Mm. Vad har du för tankar, Daniel, inför derbyt? Jag sa det i vår sändning också, jag har varit laddad sedan jag såg Djurgården vinna mot Helsingborg och publiken sjöng in 2-1 målet. Jag satt ju på vanliga läktaren då, jag var där med min svärfar som är från Skåne och som har ett Helsingborgs hjärta. Och det var mäktigt, alltså. Det var riktigt, riktigt häftigt, och då kände jag bara att hur blir det när det blir derby här? Mm. Hur häftigt blir det inte det? Så att jag har längtat länge. Vi ska strax få in Martin som är Djurgårdssupporter här, men innan det kan bli en del Djurgårdssnack nu i början när Martin kommer in. Men just det du pratar om, AIK och deras toppstrid, är de helt avsågade från guldchansen nu eller? Nej, det är de inte, men man får väl ändå utgå från att de är det på något sätt. För att om man ska tycka att de är med i racet, då måste man räkna på så många parametrar och räkna ut var Göteborg och Malmö och till och med Helsingborg, var de måste tappa poäng och så vidare. Så det ska ju något väldigt märkligt till åtminstone om de är med i guldracet. Så det viktigaste var AIK trots allt att bli trea just nu. Målsättningen som de har, som uttalar då, som de missar i fjol,
det är ju Europaspel och det är liksom ett minimikrav. Och då har vi antingen Svenska Cupen, som de flesta vet hur det gick, käpprätt, och eller så har vi då en topp 3 placering allsvenskan som man kan kvala till Europa League. Och just nu ser det ju lite svårt ut där också, så man får väl hoppas på att Helsingborg fortsätter med sin dåliga form, kan man säga. Ja, så förlorade Skåne derbyt igår med 3-0. Ja, med dunder och brak, kan man säga. Vad säger du då om AIKs guldchans? Andreas Alm, vet, det var en pressträff inför derbyt där, Andreas Alm och Nils-Erik Johansson, det var ju ganska tätt inpå förlusten mot Göteborg då. Så besvikelsen fanns ju kvar där, men för, på dem så det lät ganska uppgivet liksom, när de pratade om guldracet. Ja, men jag tror jag skrev någonting efter den förlusten, att de har på något sätt förlorat rätten att drömma. Och med det menar jag väl lite att det är lika bra det som Oskar sa, att strunta i det där nu. Försök att vinna mot Djurgården och se vad ni är efter det. Försök att vinna sen mot nästa motståndare och så vidare och så vidare. Och se vart ni är. För ni har ingenting i egna händer längre. I dagsläget 9 poäng efter Malmö. Det kan vara 6 då. Men det är väldigt, väldigt mycket poäng som ska hämtas in på väldigt, väldigt kort tid. Så att jag har ju tippat AIK som svenska mästare. Och jag gillar inte att hålla på att byta. Du måste hålla kvar vid det. Jag gör det tills det... För det är ingen idé om jag nu ska säga att nu tror jag inte på det längre, nu tror jag på Malmö. Och så vinner Göteborg nästa match. Och sen så ska jag kanske börja säga att jag tror på Göteborg. Alltså det blir bara löjligt. Så jag säger AIK till dess att det är teoretiskt omöjligt. Så får det gå som det går, jag tänker. Vilka har du tippat som svenska mästare? Malmö har jag tippat. Ja. Och full tippa Elfsborg. Så, Så det är det man ska lyssna på. Alltså. Jag är lite inne i zonen just nu vad det gäller tipset. Och det är viktigt, kan jag säga. Internt på tidningen så spelar det väldigt stor roll. Ja. Här är då Martin Lundgren. För som kanske inte känner till honom så är han Djurgårdssupporter och varit en väldigt aktiv supporter i allt från... du kan väl berätta själv vad du har pysslat med inom Djurgården. Oj, hej alla glada. Kul att vara här. Ja. Jag har allt från egentligen från TIFO-verksamheten, suttit i Jönköpings styrelse för en massa år sedan, jobbat på Djurgården Fotboll på sponsringssidan, och idag så har jag väl egentligen inga formella uppdrag på det sättet, utan mer ett bollplank i supporterfrågor för Djurgården på det. Idag. Ja. Det var en korta resumén. Ja. Vi kan ta en timme där. Ja, visst. Vi kan snacka det sen om vi känner att vi har slut på ämnet. Men vad är dina tankar då, Martin, inför derbyt? Ja, men det är som vanligt. Alltså, derbyångesten äter ju själen. Så är det. Jag satt i DIF-podden här i måndags och surrade, och då... Du pratade om det där. Det har varit en ojämn sån derbyhets. Det började ju någonstans innan biljettsläppet, när man märkte att vart det var på väg någonstans, och att man förstod att det här kommer bli sjukt stort. Derbyt kommer att sälja slut i god tid innan. Sen så la ju vårt Djurgårdsforum 114.33 Net ner en vecka senare, och då la det sig lite grann. Då kunde man tänka på annat och jobba lite och bete sig som en vanlig människa igen. Sen när det kom upp igen, biljetterna släpptes till allmänheten och allting, men då klev hetsen på igen. Efter det så har det bara varit stegrande. Jag har inte kunnat sova ordentligt på typ 4 nätter. Var det första ölen du tog där? Eller? Nej, jag har faktiskt... Jag var nere på och mötte upp några polare och körde en riktig Djurgårdsstek-lunch på Rish. Jag körde Kalix Leirom Toast och köttbullar där nere och drack 2 bira. Så det var... Såklart. Ja. Jag var tvungen att dämpa nerverna. Det har varit... Jag har väl sovit typ 3-4 timmar i natt kanske. Tufft. Martin beskriver, det är nog det de flesta Djurgård och AIK känner just nu som ska gå på matchen eller som följer sitt lag nära. Och det är ju ett väldigt upphåsat derby just det här. Och det kan, om man tittar på tabellen så kanske det är lite märkligt sådär. AIK som vi har pratat om, i princip avhängda från guldstriden. Djurgården ligger liksom i ingenmansland, men ändå så är det så otroligt mycket snack om den här matchen. Det är väl det som är så fantastiskt med just det här derbyt, att det räcker liksom med derbyt, och vi har historien som går tillbaks till 1891 i det här fallet då. Men att rivaliteten är så pass stark att just det här bäst i stan betyder så pass mycket. Det är det som gör allting i det här fallet. Dessutom ser jag otroligt mycket fram emot att se hur det kommer vara på arenan, det vi pratade om lite innan, med hur
akustiken har varit där. Vi som har suttit då på pressläktaren som är ganska nära Djurgårdsklacken, vi har inte hört vad vi har sagt. Alltså, när man pratar med sin granne så har man inte hört vad man har sagt till varandra. Så ljudet liksom studsar in i arenan på något sätt. Det känns som det kommer studsa åt alla håll. Och det kommer ju... jag tror folk kommer nästan kommer vara lite rädda när de kommer dit. Så hög ljud. Och då är det i princip ändå bara Helsingborg som vi som Djurgårdssupportrar känner oss riktigt nöjda med, där vi skapade liksom i andra halvlek den stämningen som vi känner att är värdigt den mängden människor som vi har varit. Ja. Jag tror att idag pratar vi rent stämningsmässigt, så jag tror att det kommer vara det värsta vi någonsin upplevt i Sverige. Det är lustigt att Hammarby supportrar har haft en större utmaning med Tele2. De har inte alls fått tillräckligt samma organisationsstruktur, vilket är jävligt lustigt med tanke på att de hävdar själva att de har byggt den här arenan för sina egna önskemål. Men vi fick till det direkt. Det blev en perfekt kombination av den här aktiva långsidan på västra sidan och klacken. Och idag pratar vi om att de här två sektionerna, eller två delarna, läktardelarna, går ju i princip ihop. Så vi kommer ju prata om liksom 12-13 000 som står upp och sjunger konstant i 90 minuter. Och det tror jag tror aldrig vi har haft något liknande i svensk fotboll. Även om man räknar med riktigt så stora internationella matcher och sånt som vi har haft, så jag tror det vi kommer få uppleva idag, det kommer vara någonting som är helt absurt. Lägg där på AIKs 6000-6500 sjungande på ena kortsidan. Det är nog det enda med derbyt som jag ser fram emot. Ja. Ja, det är ju nästan lite så här, som supporter så liksom, jag är lite så här, jag nästan inte att matchen ska spela, för då är den riktiga ångesten kommer, utan jag vill liksom bara titta på allt runt omkring och så där. Men om vi då koncentrerar oss lite på det som ska ske på planen, vilka är favoriter i det här derbyt? Är det AIK som är favoriterna? Jag fick frågan först i Djurgårds-TV. Media hade tippat 2-1 till Djurgården, och sen fick jag frågan i AIK-TV. Då vänder du på det. Och tippat 2-1 till AIK. Man var tvungen att plocka lite billigare poäng. Ja, snyggt. Men om jag skulle dra till med ett seriöst tips så blev det tråkigast möjliga 1-1 som är ett gångbart... Då har du tippat allt alltså. Då har jag tippat allt, visserligen. Helgardering. Ja. Exakt. Men det är ju ett gångbart resultat i vart fall, 1-1. Om vi tittar på förutsättningarna då också, så tycker jag att AIK är grunden lite bättre och lite tyngre om man tittar på hur truppen ser ut. Djurgården har bättre form och de har Högmo som tränare och de har hemmaplan. Så därför känns oavgjort som att det ligger nära till hans. Vad säger Daniel då? Jag sa ju 1-1 i vår sändning. Så att... Ja, du måste ändra mig. Ja, precis. Du, 2-2, du följde efter mig nu. Jag ska tänka. 0-0 eller 2-2. Nej, men alltså, det känns ju på förhand som ett kryss. Jag sa det tidigare när vi satt och pratade att men det är oftast, tycker jag, väldigt ovisst inför derbyna. Det är sällan jag har gått in i ett Stockholmsderby och känt att men det här vinner AIK eller det här vinner Djurgården. Det är, senaste gången tror jag var höstderbyt 2009 när AIK var på väg mot SM-guldet. Då kände man att de var mycket, mycket bättre än Djurgården och skulle vinna den matchen, och gjorde de ju också. Men till exempel höstderbyt förra året när det blev 3-0 till slut till AIK, då kom ju Djurgården med en väldigt, väldigt stark säsong bakom sig, eller en väldigt stark period bakom sig. Jag tror de hade 5-6 segrar i rad och 16 matcher i rad utan förlusten och sådär, och var på väg uppåt. Och sen så vann AIK med 3-0 och så rasade Djurgården ihop fullständigt efter det. Så att det är väldigt, väldigt svårt tycker jag att tippa oftast, och den här gången känns det extremt ovisst. Just för att Djurgården har en så pass stabil form som de har, AIK har precis tvärtom. Mm. Vad tänker du då, Martin? Man pratade om liksom förutsättningarna. Som ni säger, vi kommer ur en ganska stark period. Det finns jävligt mycket tillförsikt inom Djurgårdsfamiljen. Man vågar tro på en lite ljusare framtid igen, och det känns faktiskt stabilt. Nu tyckte jag för sig att det kände exakt samma känsla när NMP kom in första gången. Och där blev man ju överbevisad. Men Högmo har en annan...
en annan historia. Hans track record sträcker sig mycket längre, hans referenser är mycket bredare. Det känns mycket tryggare, framförallt med den människokännaren han är, så tror jag det passar bättre i Sverige. MP:s ledarstil är kanske inte helt optimal för svenska fotbollsspelare, tänker. AIK, jag tror att luften gick ur sjukt mycket i måndags. Många kollegor och polare som jag pratar med, som är Djurgård eller som är AIK-are, beskriver just den här känslan av att det var verkligen så här, ja, fan också. Men jag tror att både AIK och vi söker i princip nu upprättelse för säsonger som inte har uppfyllt det vi trodde. AIK trodde ju på ett SM-guld, vi trodde ju på att vi inte skulle vara nere i botten och behöva kämpa, utan att det skulle vara att vi kanske till och med skulle kunna ha chans på Europaplatserna när det började. Så båda söker upprättelse och söker bekräftelse på en godkänd säsong. Jag jinxade ju ut mig fullständigt när jag tippade förra gången. Så jag tänker inte tippa någonting. Vad tippade du då? Jag tror jag tippade 2-0 till Djurgården, och att det gärna skulle göra så Kennedy på självmål medan han bryter benet, och det fick jag jävligt mycket skit för på Twitter sen. Så jag säger inte det, men jag säger som jag alltid gör i derbyna. Den är snodd från en Fidesz-dokumentär om Lazio. Om det finns en gud så vinner Djurgården på 1-0 med ett självmål i 92 minuten. Mm. All right. Du, Högmo som du nämner där, är ju väldigt intressant att prata om. Vad tänker du kring honom? Alltså, jag tror inte jag hörde någon som säger någonting negativt om den mannen. Alltså, när man träffar Högmo första gången så tror jag att man slås av den här naturliga pondusen. Det här etos och patos som man har när han pratar. När han pratar så lyssnar man. Dessutom är han ju ödmjuk och trevlig och sympatisk. Det är en intressant person att lyssna på, och han lyssnar tillbaka. Han är intresserad. Han är ju redan från första början, det var ju hans första vecka, så träffade han ju några från JKs styrelse och från deras liksom PR-gäng ute på. Han satt ensam ute och käkade någon pasta innan familjen hade hängt med över. Och var ensam, drack ett glas vin, och så satt de vid något bord bredvid. Så de hade gått över och presenterat sig. Han hade varit så här: nej, sätt oss tillsammans och prata fotboll och berätta för mig om Djurgården, berätta för mig om supportrarna, berätta för mig om allting. Så de hade suttit liksom och druckit vin tillsammans och käkat och pratat i flera timmar. Jag menar, det tycker jag någonstans är så här, essensen av hur han verkar vara, hans inställning. Min känsla, jag tror ni är ju mer... Har ju bredare fotbollskompetens än vad jag har på det sättet och jobbar ju mer. Det är inte tusan i och för sig. Ja, men jag menar, på mig stämmer det ganska väl. Ja, jag tänker ur liksom, han hade kunnat få ett annat jobb. Han har ju möjligheten att välja vilket uppdrag han ska ha. Men anledningen till att han tog det här uppdraget är ju för att han älskar Stockholm. Det var han ju väldigt tydlig med från början. Och sen, jag tror uppriktigt att han har kärat ner sig i Djurgårdsfamiljen. Han trivs av det här. Han tycker att det här är roligt. Han ser någon form av möjligheter och med publiken, med arenan, med den liksom strukturen som ändå finns runt Djurgården. Vi har ju en stabil ungdomsakademi, vi har en fungerande liksom kansliverksamhet. Så att jag tror att han ser det här som ett lite... Ja, nu, här kan jag verkligen göra ett riktigt avtryck och göra någonting som jag brinner för. Det är lite som att han... En företagsledare som går nerifrån och har haft liksom, ja, vd och styrelseordföranden i någon sån här stor koncern, en stor internationell koncern. Och så, ja, när det är 5 år kvar på arbetstiden så har de liksom gjort det de vill. Och då tar de någonting som är riktigt roligt istället, som de tror på och vill. Mm. Jag tror att du har rätt där. Däremot så tror jag också att han är lite så här, delad i hur han ska göra nu. För att om nu förbundskaptensjobbet ligger på bordet, vilket det verkar göra, i Norge alltså, så hur många gånger får man det erbjudandet? Det får man en gång kanske i livet, i bästa fall. Så att jag tror att han väger rätt mycket just nu, för jag tror som du att han trivs otroligt bra. Han pratar om Stockholmsderbyt som någonting helt fantastiskt, och att han verkar verkligen gilla att vara här i den här fotbollen, och också att han ser en potential i Djurgården. Men som sagt, hur ofta får man chansen att coacha sitt landslag och kanske vara med om ett EM eller ett VM? Det är förmodligen once in a lifetime läge för honom där, och jag tror fortfarande att det blir Norge nästa säsong. Men jag är inte övertygad om det, men det har svängt lite åt Djurgårdshållet. Men jag har saknat lite hans typ i Stockholmsfotboll, att han kommer in, han har jobbat
som tränare. Han är otroligt meriterad och har testat alla möjliga nivåer. Han har haft norska ungdomslandslagen, har haft chefsposter på förbundet. Han har tagit Norges damer till OS-guld till exempel. Och han har kört Tromsö de sista tre åren till placeringar 3, 4, 5 någonstans. Vilket är extremt bra för en sån liten klubb. Under den tiden har han också 8 års heltidsstudie på universitetet i Norge. Så han bottnar, eller på universitetet i Tromsö då, och han bottnar verkligen i sina kunskaper. Jag känner att många av de typerna som har kommit in och styrt i Stockholmsfotbollen, inte bara tränare utan även vad det gäller sportchef och ordförande, har haft ganska mycket attityd men inte bottnat så mycket i det. Kör och därför, exempel känns nästan överflödiga, men då blir det också det här kortsiktiga perspektivet, att då kommer man med kortsiktiga planer, eller man kommer med långsiktiga planer säger man, och sen ett halvår senare är du borta och nästa ledning får ta över budget och spelare och så vidare, och Högmo står för precis motsatsen tycker jag. Du har ju varit och träffat honom i Norge. Ja. När jag läste den artikeln så fick jag känslan av att man förstår ju att han trivs bra i Djurgården, men man fick verkligen känslan att alltså, i Norge där trivs han utomordentligt. Och att just som ni är inne på, alltså får han den här frågan att ta över Norges landslag, man får lite känslan att han kan inte tacka nej till det. Nej, man får nog den känslan just för att det är liksom sista uppdraget han har kvar i norska fotbollen. Han har gjort allt annat på något sätt, och det som saknas. Och dessutom, han är inte så pass gammal. Det är inte så att han är någon pensionär som har ett par år kvar som tränare, utan jag tror han har rätt stora ambitioner fortfarande. Så, nej, absolut. Men det där att han trivs, jag tror han skulle kunna... Jag tror han hade kunnat trivas lika bra i Brommapojkarna också, med 966 årskada mot Elfsborg. Han bara är som person. Man slås av det varje gång. Det är helt otroligt vilken energi han sprider kring sig. Är det bara jag som tror att han har något större kika? Att han, jag menar, norska landslaget med deras track record på slutet. Jag tror att han har siktet inställt på att Sverige missar och tar Hamrens plats istället. Alltså du tänker så? Absolut. Du får vara någon 2 år till och sen så svenska landslaget. Ja. Vem vet? Jag vet inte om han är så cynisk i och för sig så att han sitter och väntar på att Hamrén ska misslyckas så att han kan ta det sen. Jag tror att det är ett mer spännande uppdrag för honom. Det skulle du kanske, det skulle du säkert kunna vara. Det skulle vara väldigt intressant att se Per Mattias och Zlatan ihop. Det måste jag erkänna att det kittlar lite. På din kollega alla möjliga sätt. Robert Laul liksom hur bra som helst eller hur dåligt som helst. Ja, precis. Han har ju lanserat en teorin. Det har han ju bara suttit på kammaren och spekulerat ihop själv. Visserligen så... Det är ju en kittlande tanke, men förmodligen inte så mycket mer. Dessutom har ju Sverige trots allt fortfarande chansen att gå till VM, och då kommer ju Hamrén stanna kvar såklart. Mm. Så är den obotlig optimisten. Ja. Men vi har ju faktiskt träffat Per Mattias Högmo inför derbyt, så att, jag tänkte att vi lyssnar till den intervjun och hör vad han säger inför derbyt. Mattias, jag noterade när du kom in här till pressträffen så gick du och hälsade på alla. Det är inte så vanligt att allsvenska tränare gör det. Är det någonting du också liksom har pratat med spelarna om? För man märker på det att du är ganska öppen som person och som tränare. Är det något du har pratat med laget om också? Alltså, vi är en stor familj som jobbar på samma sätt, och om det domare eller motståndare eller journalister eller egna, så syns jag att man visar varandra respekt. Det tror jag är viktigt i en vär sammanhang, både i fotboll och ellers. Jag är upptatt av att vi ska pröva att uppföra oss på ett bäst möjligt sätt. Det är väl det som egentligen ligger i grund. Ja. Om vi tittar på derbyt nu på torsdag då, så har du 2 avstängningar, Prijovic och Ertong. Hur går dina tankar där? Det är ju 2 spelare som vi har sett i startelvan ganska mycket. Ja då, de har ett en fin stigning nu i sista match här, och Prijovic. Så det betyder att vi har 2 utvilte forwards till Halmstad på söndag. Men foran derby nu så ger det möjlighet till andra spelare. Och det syns jag har varit det som en av flera ting som har imponerat mig lite genom säsongen. Det är att kommer nya spelare in, de griper möjligheten och har lyst till att prestera, och det tror jag vi kommer till att få se också på torsdag. Du är lite orolig då, att 2 så viktiga spelare är borta? Nej, tvärtom har jag brukat tänka annorlunda. Jag tänker att jag gläder mig till att se, det ger nya möjligheter. Och då tänker jag, liksom, hvordan kan vi göra detta till en fördel?
Så selv om det er to veldig gode spillere vi har ute, så er det alltid sånn at det kommer inn noe nytt, og det kan gi en positiv effekt. Hva er dine tanker om AIK da? Et godt fotballlag med bra spillere og en tydelig idé, og det var en jevn og spennende kamp på Friends. Det kommer det sikkert å bli på torsdag også på Tele2. Hva taler for Djurgården? Vi er i veldig god form. Vi er en stabilt høyt nivå nå. Om vi tar de siste 6 kampene, synes jeg vi har vært veldig bra. Vi skaper stadig flere sjanser, skårer mer og mer mål, og forsvarsspillet vårt har vært veldig bra de siste. Så jeg håper vi kan videreutvikle den delen av spillet vårt. Det er i hvert fall målsettingen vår. Og så er det klart at vi har en kanskje Sveriges beste fans. Det er ikke så borte vekk. Eller vi har Sveriges beste fans. Så det er jo også noe å ta med seg inn i en sånn kamp. Ja, hur ser du på det här? Det kommer vara runt 27 000 på läktarna. Du har ju varit med om ett derby på Friends Arena. Hur ser du på det, just den här liksom elektriska stämningen som är på under derby? Jag säger bara till alla som ska dit, gläd er verkligen, för att det är ett ljudnivå som gör att man fryser på ryggen för man kommer in där, och det är en upplevelse som är stor, och Stockholm ska vara otroligt stolt av att ha den typ av evenemang. Har någon hälsning till Djurgårdsfansen? Ja, kom imorgon och gläder er. Det kom på torsdag och gläder er sammans med oss spillere. Vi har lyst först och främst att tacka fansen för den fantastiska stöden de har gett oss nu. Det har varit en utfordrande periode för oss alla. Vi har fortsatt många utmaningar framför oss, men det stödet som vi gör här gör att det är mycket lättare att hantera det, och vi kan glädja oss över nya framgångar. Där hade vi alltså Per-Mathias Högmo, som såklart är jätteoptimistisk när jag frågar honom om avstängningarna som gäller Pijovic och Ertom. För då är det bara härligt att någon annan kan komma och ta chansen. Jag försökte liksom pressa honom, men det är ändå, man får ju inte något negativt ur honom. Man är ju ett proffs. Det vore ju konstigt om man skulle säga. Alltså, ja. jag tror ju att han också är väldigt besviken över de där avstängningarna. Framförallt Pijovic, annars hade de inte ansträngt sig så mycket som de ändå gjorde. Det får en hävd, så att säga. Så det är klart att det är ett avbräck för honom. Men han kan ju inte stå där och säga att utan dem så då går det åt pipsvängen. Liksom. In med det i Godsvay, jag tror inte på dig, men vi har inget bättre. Liksom. Men det är ju lite annars också hans melodi att gjuta in självförtroende i spelare som kommer in. Men titta på spelare som till exempel Godsvay och Broberg, som inte var så där jättebra under Magnus Perssons tid. Det finns ju säkert flera olika anledningar till det. Men man märker ju att där gjuter jag in mod i, att de klarar av uppgiften. De verkar ju tro på sig själva. Det är ju bara att kolla hur han har hanterat Ertan nu. Jag menar, Ertan har varit lite fixstjärna ändå. Även om han inte har gjort mål i år som han gjorde förra året, så har han ändå haft en hel del framspelningar. Han är ju en viktig liksom offensiv centralspelare för oss, där mycket boll går igenom. Men till sist så var det så här, men du får inte ut så mycket som vi skulle vilja göra dig. Då blir det bänken. Men han gör det på ett snyggt sätt, stoppar in honom sen. Nu var det för sig en avstängning som gör att han får den möjligheten, men ändå. Han kommer in och ser han sjukt taggad. Jag har inte sett Ertan så taggad sen han gjorde hattrick mot Helsingborg förra året. Och det visar ju att han kan ju hantera även lite större egon och samtidigt lyfta de lite mindre egorna. Men när ändå har det. Ni sitter och ler lite grann när vi pratar Pijovic. Du går runt det lite grann. Högmo uttrycker sig snyggt. Jag kan säga det rakt ut. Bedömningen kring Pijovic. Bedömningen är en sak. Hanteringen är en annan. Det är fullständigt jävla barockt att vi ska behöva ha det så här i svensk fotboll. Det spelar ingen roll. Ena sekunden drabbar oss, nästa gång så drabbar AIK. Tredje gången drabbar Göteborg. Är det värdigt den högsta ligan i svensk fotboll med den publiken som vi har? Jag tycker inte att det är det. Det måste komma till någon slags förändring för hur... Du menar att det tar så lång tid att man... Ja, och framförallt det och i kombination med den här godtyckliga bedömningen. Är det Pijovic gör det absolut värsta som har hänt i Allsvenskan i år? Det var ju kuppen, men nej. Jag kan ju bara gå efter... Alltså, när jag tittat på bilderna så har jag inte kunnat avgöra det. Jag tycker det är jättesvårt att se. Jag ser ju att han reser sig upp och att han faller ihop att han rör huvudet bakåt. Så. Det är ungefär det jag kan avgöra, men hur mycket han träffar eller om han träffar. Det jag kan se däremot är att domaren
har väldigt god uppsikt över situationen, för han tittar på dem hela tiden. Han fälls ju Prijovic, och domaren tittar på den situationen från start till mål och är väldigt nära. Så jag gissar att domarens ord har vägt väldigt tungt i bedömningen av honom. Plus att två instanser nu har sagt sitt. Så då får man faktiskt godta det. Däremot så håller jag med om att det inte ska behöva ta så här lång tid. Men så är ju systemet uppbyggt. Och det var, då får man ju sätta till pengar och heltidsanställa de här killarna och tjejerna då. I disciplinnämnden, så att de kan kallas in direkt. Det är precis det som är problemet då, att de inte är heltidsanställda, utan det är ett gäng farbröder som gör det här vid sidan av jobbet på Försäkringskassan, så sitter de och gör det här. Och därför blir det också de här långa handläggningstiderna, att de har sina möten på tisdagar då, säger de, att det är inte alls synkat med hur den sportsliga verksamheten ser ut, utan det är bara deras schema då som ska återkomma. Och jag kan ju säga då till exempel, som jag vet inte hur många gånger jag har skrivit om olika disciplinära ämnen och pratat med disciplinnämnden. Det skulle jag aldrig kunna räkna ut. Men Kenneth Hallinger då, som ordförande för den här nämnden, han har inte vid något tillfälle känt till det som har hänt när jag presenterar ärendet. Jag vet inte om du har samma... Nej, men det är ju alltså... Någon gång tror jag att han har vetat, men nu senast till exempel var han inte hemma ens. Alltså när det gäller Prijovic, då var ju han i Milano tror jag, eller någonting, för något, kanske var nu i EF-uppdrag eller någonting, jag vet inte. Men jag har ju en klassiker från när jag jobbade på Eurosport. Det var ju när Skanderovic, när Sundsvall och Syrianska slogs om vilka som skulle gå upp, så blev ju Skanderovic avstängd. Men sen så hävdes avstängningen på något sätt, eller det hann inte behandlas. Därför att filerna som hade skickats in, det kunde inte de här killarna i nämnden öppna. Nej, just det. För de hade inte... Var fel format. Ja, de hade inte rätt. Format som ja, precis. Inte hade uppdaterat. Och det, jag menar, jag kan tänka mig att det fortfarande är så. Ja. Att liksom, och de sitter där och som du säger, de har sina jobb och liksom, de är jurister och de har säkert hur mycket som helst att göra i vanliga fall. Och så, vad det gäller att inte kunna öppna filer. Alltså jag tycker verkligen inte att det känns naja. Så betalande supporter, så tycker jag inte att det är värdigt den produkten vi har. Men det måste ju ankomma på SEF då att säga att de får liksom avsätta pengar. Alltså klubbarna måste ju antagligen offra en slant någonstans. Borde inte behöva vara så mycket, men någonstans, någonting, för att man ska kunna ha den här nämnden året runt tillgänglig 24 timmar om dygnet stort sett. Jag såg ett skönt Twitter-upprop på det. Det var ju liksom, det var ju 100 personer ställde upp direkt och bara, men vi kan sitta i nämnden och vi kan ta beslut inom 2 timmar om det är det som krävs, bara materialet kommer in. Jag menar, det är ju lika godtyckligt det. Det kan ju lika gärna ta någon från en supporterförenings styrelse som du kan ta någon från en fotbollsklubbs styrelse. De har antagligen ungefär samma näringslivserfarenhet i alla fall. Kolla liksom på hur man diskuterar jävsituationerna nu. Djurgården tog upp det, och det var ju, nu pratar vi om något som är ganska liksom krasst för hur objektiva bedömningarna verkligen är. Gävles ordförande sitter med. Djurgården och Gävle, vi är fortfarande inblandade i nedflyttningsstriden. Torskar vi det som är kvar nu och vi har lite resultat mot oss, ja, men då är vi med där nere för en kvalplats åtminstone. Gävles ordförande sitter med och tar beslutet. Får frågan om jäv på jäv, så svarar han, ja men vadå, jag har ju suttit med och tagit beslut hela säsongen. 3 poäng som jag tog i början av säsongen är lika mycket som 3 poäng som jag bestämmer nu. Och menar du att det skulle diskvalificera honom från jävsituationen? Om han inte klarar av att förstå det logiska resonemanget i att direkt kunna påverka utgången av poängen nu och sitta i början på säsongen och påverka sånt som är i blindo. Vem vet, Gävle kanske spelade med SM-guld, eller vi spelade med SM-guld och de andra var motsvarande i botten. Ja, så kan du se ut i början på säsongen, men nu kan han påverka det direkt. Förstår man inte den jävaspekten och ingen annan reagerar heller, då tycker jag man kan starkt ifrågasätta objektiviteten utöver professionalismen och hela liksom setupen. Absolut. På toppen av det. Det är ju en självklar jävsituation. Men jag tror det är lite så här, gamla förbundsgubbar i föreningsrörelsen. Suttit på många stolar många år och liksom
så här har det alltid varit. Liksom. De är så vana vid jävsituationen att de inte ser den när den är rakt under näsan. Liksom. Precis. Så, men det är också ett självklart systemfel på det sättet, snarare än kanske individnivå. Liksom. Men givetvis borde man tillsätta en, eller man borde strukturera upp en mycket mer professionell organisation kring det, med tanke på vad vi ändå liksom allsvenskan är för produkt liksom, och vad svensk fotboll ska vara för någonting. Jag tror ju uppriktigt och ärligt inte att Gävles ordförande sitter och tar ett subjektivt beslut. Jag tror faktiskt att han kan vara objektiv, men frågan ska aldrig behöva uppstå. Det var jag som skrev den texten, och jag pratade med Tallinger bland annat och med Leif Lindstrand och med Djurgårdens ordförande också vid tillfrågan, och Lars-Erik Sjöberg, och han, alltså, just det här att de har ju pratat med sina jurister, så att, och då är det inte jäv, säger de, och då är det ju inte, alltså ur rent juridisk synpunkt så är det antagligen inte det, och det kan ju de bedöma mycket bättre än vad jag kan göra, men det finns ju, måste ju finnas någon sorts känslomässig aspekt i det här, och jag kan ju tycka, varför ska vi ha en SEF-medlem i disciplinnämnden egentligen, alltså behövs det verkligen, för att jag menar, det är inte en fotbollstränare som sitter där, och jag vet inte, en SEF-medlem kan inte göra. Jag kan inte tänka mig att det gör någon skillnad. Men uppenbarligen vill SEF ha det så. Men jag tycker det är konstigt. Om vi tittar på de avstängningarna som gäller inför det här derbyt, så har vi alltså Sergio Borges i AIK. Och så har vi Alexander Pejovic och Ayrton Faitsoa. Vilken avstängning tycker ni är jobbigast liksom för SBU? Om man ska ta enskilt så skulle jag nu faktiskt rösta på Borges ändå faktiskt, som jag tycker är AIKs viktigaste spelare vid sidan av Henok Goitom. Goitom bygger upp offensiven som en spelfördelad targetspelare på offensiv planhalva, men Borges är den enda mittfältan som känns riktigt gedigen där faktiskt. Moro känns duktig passningsspelare, många kvaliteter, men känns fortfarande lite fladdrig i sitt spel. Inte särskilt distinkt offensivt heller. Quaison är dålig form också, otrolig liksom högsta nivå, men levererar inte hela tiden. Men om man då slår ihop Pejovic plus Ayrton så har väl Djurgården ett lite större avbräck då, tycker jag. Framförallt med tanke på Pejovic form då också. I derby blir det mycket sällan så ordnat spel. Ofta dimper det in en boll i straffområdet, och den spelaren då som reagerar instinktivt på formen avgör ju ofta. Och Pejovic är där. Ayrtons form är lite svår att säga någonting om. En bra match senast, men inte alls så bra långt innan dess. Så. Vad säger Daniel då? Alltså, jag tycker nog också, alltså, när Andreas Alm fick frågan om Borges, så sa han till oss då att ja, det gick ju väldigt bra när han var borta på den här Gold Cup. Men det man glömmer då, eller som han medvetet inte nämner, det är ju att då fanns ju Helge Danielsson där. Inte alls en lika bra spelare givetvis, men så stabil som han är så är det väldigt lätt att stoppa in Helge där, och han kommer alltid att göra jobbet. Plus att han är liksom en väldigt, alltså en habil passningsspelare, eller till och med god passningsspelare i sina bästa stunder. Så att det är klart att Borges saknas, men jag tror också att det blir jobbigare för Djurgården att inte ha Pejovic på planen, därför att han påverkar så mycket. Han gör det lättare för backarna under press, och han gör det lättare för mittfältet under press att kunna sätta upp en boll lite på vinst och förlust. Han suger in, jobbar fram den. Jag menar, passningen till Javo senast mot Malmö, det är ju jättebra. Det är ju ett otroligt svårt läge. Nu måste man nästan sätta bollarna perfekt bakom backlinjen så att Javo och Donio kan springa ifrån dem i sådana fall. Hur ser ni på kampen om innermittfältet då? För som det ser ut så blir ju Quaison och Moro för AIK och Josef Chibsa och Andreas Johansson i Djurgården. Mm. Om vi ser till de fyra spelarna, vilka har starkast pjäser? Djurgården känns ju tyngre om man ser det liksom på ett rent derbyperspektiv då. Att det smäller mycket och så vidare. Men i det här fallet så spelar som matchen faktiskt på konstgräs. Det är en helt annan typ av spel. Särskilt de här nyaste, bästa konstgräsen då, som man har på Tele2. Bollen går så pass snabbt så du hinner inte gå in i press. Det är inte ens lönt att gå in i press ordentligt, utan det är bättre att bara styra bollen eller styra motståndaren framför dig. Det blir inte så mycket närkampsspel och sånt, och det skulle då kunna passa snabba AIK-fötter istället. Snabba 19-åringsfötter som det är. Jo, båda tror jag är väl 19 till och med. Så
Lite både och. Plus för Djurgården i grundläget, men AIK-spelarna kanske gynnas lite av underlaget där faktiskt. Vad säger Daniel? Andreas Johansson är i grym form just nu. Han har varit ruskigt bra. Mot Elfsborg till exempel så var det ju tydligt att när han klev av, då kunde Elfsborg ta över och vinna matchen, vända den på en kvart eller vad det nu var. De gjorde det. Fram till dess så hade de varit utspelade i stort sett. Och det var mycket, mycket Andreas Johansson. Så att jag tror han blir väldigt jobbig att tas med. När det gäller Chibsa så är jag lite mer så här kluven. Han är ju, han kan ju slarva något otroligt att behandla bollen. I passningsspelet. Samtidigt så är han så här jobbig i jäkeln som springer iväg för motståndarna hela tiden i stort sett. Så att han vinner väldigt mycket på det sättet. Men jag tror nog att det är lite fördel Djurgården, för jag är lite osäker på var Quaison och Moro står någonstans formmässigt. Och jag tror att om jag ska välja någon spelare som jag är säker på så är det Andreas Johansson. Så får man kanske äta upp det sen, men det var känslan nu i alla fall. Martin, om du fick vara hög, vilka skulle spela centralt? Ja, men jag tycker att han gör helt rätt, framförallt med tanke på, eller helt rätt, jag vet ju inte med facit i hand, men jag tror, jag är rätt övertygad om att han spelar Chips, Adde och Amatei som mittback. Och jag tycker det är helt rätt, framförallt med Sessor Borges avstängd. Kombinationen Borges jagandes och som är ganska vass på att läsa spelet och är liksom en typisk innermittfältare i stilen mot Chibsas fladdrighet. Mer orolig för det än att möta Moro och Quaison. Absolut. Så det känns rätt tacksamt. Jag tror att Adde Johanssons lugn och trygghet och Chibsas ändå ganska tuffa spel och bollvinnande. Han är ju en lite Gattuso-känslan. Han går in, smäller på, vinner bollen och så bara passar han den i sidled eller bakåt så får någon annan göra jobb, liksom, spelfördelningsjobbet. Jag tror att det kommer passa rätt bra mot AIKs inom mitt fält. Skulle det vara så att de är tillräckligt snabba för att komma förbi, ja men då har vi dels har vi Emil som inte tvekar att ta en rejäl smäll liksom. Och sen så har vi Amartey som är brytningssäker, stabil, trygg, väldigt positionsstark. Men det känns som att våran central linje defensivt är jäkligt stark. Sen är det klart att, som du säger, att kombinationen Ayrton och Brevic är ett större avbräck än Borges ensam. Men Prijovic hade varit skönt att kunna blir vi pressade. Fördelen med Prijovic är att kan man sätta en lång boll, han biter fast den och sen ska han sätta ner den i djupet på en löpande. Vi har liksom ingen riktigt nu som är en targetspelare, som är liksom en gamla skola striker som sätter upp bollen, skickar den i djupet, tar in i straffområdet och avslutar. Utan det kommer vi saknar en dimension i vårt spel idag, och det är att vi inte kommer kunna slå långa bollar på forward. Fördelen kan ju vara där, det är ju att man inte vet som AIK-försvarare vem som kliver hela tiden. Alltså det blir väldigt tydligt om Prijovic spelar till exempel att han är den som går ner och hämtar bollen i 98 gånger av 100. Nu blir det mer osäkert vem kliver ner, Javo eller om båda kliver, alltså ska vi båda gå med? Jag tyckte de hade det rätt jobbigt nu, varit offside-mål det första och Andreas Ram tycker att det var ett felaktigt inkast det andra, men det var väldigt tydliga mål som de släppte in mot IFK Göteborg med en hög backlinje och hög ambitionsnivå mot snabba forward. Så jag tror att fortsätter de att spela så kan de få lite. Jag tror det blir extremt viktigt för antingen Javo eller Godsway att gå tidigt i djupet hela tiden. Att man tar, istället för att vänta på att bollen ska komma dit, så tar man löpningen tidigt. Alltså den här forwardsinstinkten, och den har ju Javo i vanliga fall. Men om han då måste axla någon slags targetroll också, och Godsway då som inte har spelat på topp den här säsongen överhuvudtaget, tror jag. Ja, det kan bli lite problem. Jag tror extremt viktigt, för annars kan AIK-försvararna flytta upp backlinjen, jobba rättvänt hela tiden och bryta tidigt och så vidare. Så Djurgården måste hitta ytorna bakom helt enkelt. Jag tror att nyckeln i det är ju att Godsway drar sig, att hålla Jabor kvar hyfsat centralt och göra det jobb han gör centralt väldigt starkt. Och att Godsway flyttar ut mot kanterna och hittar ytorna bakom AIKs yttermittbacke, framförallt bakom Schreck. Och hitta det är så ner. Du kallar honom. Okay. Samma mamma. Ja, kanske. My bad. Nej, men att man hittar, att han drar sig ner mot honom och hittar, för han är inte snabb. Positions och brytningsstark, absolut, men i en 50-50-duell så har han ingen chans mot Godsway. Och att hitta den ytan bakom, och som Godsway har gjort i flera tillfällen, att skära in egentligen mellan, på handbollsspråk, mellan 1 och 2 eller motsvarande 3 och 4 i fotbollsförsvaret. Ja. Att skära in något snett in mot banan med rätt vänd med boll, samtidigt som du får
Jabo i mitten, den andra ytten från motsatt sida och liksom släpande med Adde. Om du får du tre spelare centralt i boxen fast på tre olika positioner på ett väldigt naturligt sätt. Och där är det ju alltid svårt att försvara sig. Men när spelsnett inåt bakåt eller direkt in i straffområdet, det är ju alltid jobbigt för en backlinje och alltid jobbigt för en mål. Så jag tror och hoppas att man vågar ha Goldsby mer rörlig på respektive sida om Jabo. Jag fastnade vid smeknamnet där. Har du några fler smeknamn till AIK-spelaren? På Nisse? Ja, eller på andra. Nej, det har ju varit en fantastisk Twitter-hets här de senaste 48 timmarna med, både från AIKs sida och Djurgårds håll med smeknamn och tråkningar åt alla håll. Tjuta, ge oss lite. Nej, vad fan, AIK-arna är ju... Som djurgårdare så har man ju en väldigt så här tydlig bild av vad AIK är. De har ju sitt det här, de har ju ett ganska så kraftfullt, ett så gammalt svenskt sätt att prata på. De vill gärna använda så här referenser till Karl XII, karoliner, stolta, morska, modiga svenska män. Och gillar den där retoriken. Det gör de ju även liksom internt i fotbollslaget också. De har lite en liten annan stil. Djurgården, vi har lite mer, du vet, den lite mer dryga stilen, lite kaxigt med så här stockholmsdrygt med glimten i ögat. AIK, det är lite mer, det är lite så här förortshårt. De gillar att folk tycker att de är lite jobbiga och lite obehagliga, nästan att de tycker att det är kul om folk är rädda för dem. Så det var ju det som har varit mest här nu, det var ju någon AIK-are som upp som blev vansinnigt retweetat. Han har lagt upp en bild från när orcherna marscherar in mot Minas Tirith i Sagan om ringen. Så bara, är ni redo Södermalm? Nu kommer vi! AIK. Och det där gick ju alla djurgårdare i spinn på direkt. Så det har ju varit allt från vem som är vem i AIK i Sagan om ringen. Jag tror att Isidor fick vara Sauron och sen så har det liksom fallit neråt därifrån. Att nu har vi ingen AIK här som kan försvara sig. Almen Nazgul och det har varit på den nivån. Så jag har haft mycket skojigt åt det där. Är inte Helge Danielsson lite lik Viggo Mortensen? Vad hans karaktär nu heter. Han var ju snäll. Men jag fick balansera upp det lite. Så. Vi ska se när vi har Oskar Lindgren som kommer. Oskar Lindgren och Ortiz som jobbar inom AIK med. Han får ge någon slags svar till det senare. Men sitter han och tittar på det här nu? Ja, förmodligen. Jag hoppas det. Mest att du taggar till om jag är kvar. Ja. Det var jag som drog upp den där bollen, det var kul. Men jag tänkte att vi stanna kvar lite till med de här startspelarna som vi förmodar kommer att starta. Jag tycker det är ganska intressant med Motumba mot Vitas, som det förmodligen kommer bli då, att Motumba går över på högerkanten. Jag personligen tycker att Vitas har gjort det ganska bra den senaste tiden, men när man såg mot tekniska spelare som till exempel Ishizaki i Elfsborg, att han har rätt tufft, där kan det ju bli åka av. Det kan det absolut. Men om man ser flera av de sista derbyna så har ju Djurgården valt att spela Kebas Ise som högerback. Det var när Mutumba spelade på vänster mittfält, utan har ju nu gjort soffan. Ja, men det är bara röra på. Ja, nu börjar det hända grejer. Och då har Ise vunnit den duellen, kan man säga, då, att han liksom neutraliserat Mutumba ganska tidigt. Och det är ju en sån duell att om Mutumba slår en tunnel eller gör en tvåfotare och kommer förbi i början, så då kan han vinna den kanten helt. Men det kan också vara att han... att det smäller så här ett par dueller i början och då kan Mutumba ramla ur matchen. Så ja, absolut, det kan vara en sån punkt på planen liksom, där mycket avgörs. Liksom. Det är stora insatser på spel just där. Liksom. Är någonstans där du känner, Martin, att liksom AIK har lite övertaget? Det finns, jag vet, nu kommer Oskar här, jag ska strax hoppa in. Han tycker ju att AIK har bättre spelare på varje position. Ja, men vi faller ju tillbaka i den här klassiska AIK-retoriken. Mäktigast liksom. Men nej, jag tycker inte alls att man har bättre spelare på varje position. Däremot så har AIK ett starkt lag och det går inte att sticka under stol. Men vi ligger där vi ligger av en anledning. Och jag tycker inte att vi är så himla mycket bättre spelartruppsmässigt än där vi är. Kanske några positioner upp. Att vi skulle slås på den övre halvan av mitten snarare än den undre halvan som har varit. Men AIK borde vara där uppe med det spelarmaterialet man har. Men alltså, Motumba, det är lite som att singla slant. Det är ungefär som vårt inne mittfält. Det kan liksom falla ut lite åt vilket håll som helst. Det blir vad det blir. Jag tror och hoppas att Vitas är en tillräckligt stark fysisk spelare för att ta ner honom.
Och jag personligen hoppas att man använder faktiskt Haris Radetinac idag och flyttar över honom så att han får möta Mutumba, för att det är en ganska fysiskt stark spelare, ganska stor men ändå inte särskilt långsam, så jag tror att det kan vara ganska tacksamt att ta ner honom tidigt. Mutumba är ju framförallt bäst när han får upp farten och får komma rätt vänd och få lite yta med hjälp av sin fart. Så att, positioner, alltså de här, ni mediekillar, ni vill ju gärna lyfta fram de här matcherna i matchen och de här duellerna. I ett derby, jag tycker aldrig att det blir de duellerna vi liksom, som man tror att det ska bli. Det är på ett helt annat ställe som det smäller mellan två helt otippade varje gång. Ni supportar gillar att lyfta fram oss, ni mediekillar. Ja, det var väl väldigt väl hårt. Poängen var att, om vi säger så här, ur mediepersonen generellt, så, jag menar, det är klart, nej, jag kan ta det. Det säljer ju, och det är ju intressant att läsa om. Jag läser det ju själv och suger i med det, men jag tror återigen, de här matcherna i matchen blir väldigt sällan det vi tror att det ska bli i derbyna. Jag tror att karaktären är så speciell. Jag tror att när det gäller just Martin Mutumba så är det ändå, där tycker jag att det är legalt att prata om det, för att han är en sån, alltså han är nästan mest extrem i allsvenskan när det gäller just den biten, att han slutar nästan aldrig. Alltså han fortsätter och försöker och försöker. Och jag tycker att han har utvecklats i år genom det här mer tidiga spelet, det inlägget, det snabba tidiga inlägget som han slår från håll också. Det har gjort honom mer svårläst. Förut dribblade han ju bara. Då visste man ju det, att det kunde vara jobbigt nog, men alltså, det var bara det han gjorde. Nu vet man inte, lämnar man lite utrymme och väntar på att han ska komma, då kanske han sätter in bollen istället, så dyker någon upp där. Så att han har blivit svårare att läsa, men han är jobbig på det sättet att han fortsätter och fortsätter. Sen kan han vara helt iskall, och tar man bort honom så vinner man mycket just för att han fortsätter och fortsätter. Så att det finns två aspekter av det här, men just där är verkligen, oavsett om man är mediekill eller inte, så skulle jag vilja påstå att där är det en duell som är avgörande i mångt och mycket. Du sa att Mutumba har blivit svårare att läsa också. Ja, alltså. Det är intressant, för jag har aldrig kunnat läsa någonting om Mutumba. Speciellt hans uttalanden. Varken som person eller som musiker. Spelare. Jaha. Som musiker känns han tydlig däremot. Skitdålig. Otippat att du tyckte det. Ja, han har nu lagt ner musikkarriären lite också. Ja, han har han nog klädmärket som gäller nu då. Ja. Har han ett klädmärke? Mm. Han är mångsysslare. Jag är uppenbarligen inte målgruppen för det. Fixa stilen i vänsterfilen som är slogan för hans klädmärk. Allvarligt. Nej, du skojar det. Lite smygreklam, fast nu blir det så jävligt mycket diss. Så. Okay. Ja, det är fantastiskt. Mm. Då undrar jag vem i Djurgården som skulle vara bäst lämpad för att starta klädmärke. Det kanske är Högmo. Ja, Högmo. Han körde ju Burberry-hästar ut så vi... Jag tror Vita skulle kunna ha lite så här workwear också. Ja, okay. När jag tänker i Vita så tänker jag mig typ så här Ed Hardy, du vet, lite så här bling, stora, du vet, så här tap-out t-shirts och lite klassiska så här rocky jeans liksom, mer åt det hållet. Men det där är lite intressant om vi kommer in på annan spår. Vem har du som favorit ikon i lagens jul, favoritspelare? Jag är så otroligt svag för Emil. Om man bortser från spelare och positionen och den ställningen han har i laget. Men som person, som individ. Det är en så otroligt sympatisk och vuxen kille för den åldern han är. När man sitter ner och pratar med honom. Jag hade äran att få köra ett DIF-poddavsnitt med honom före sommaren här. Och det var, alltså, det känns inte som att sitta och prata med någon som inte får handla på Systembolaget direkt, utan han är intelligent, smart, vuxen, dessutom väl medveten om sina styrkor och svagheter både som fotbollsspelare och människa, och växer hela tiden. Jag menar, den utvecklingen han har haft är fantastisk, och där pratar vi verkligen om en riktig Djurgårdsikon som kan bära liksom Djurgårdsfamiljens signum över många år, och jag hoppas verkligen att vi får behålla honom. Och att han kan bli våran liksom fanbärare, att han stannar i Djurgården länge. Så ja, Emil. Vad säger Daniel om Emil Bergström? Nej, men vi bara hålla med. Det vore ju kul för Djurgården om de kunde få någon sådär som kunde kliva in och ta den rollen. Det känns som att AIK har haft det ganska länge, i Daniel Kärnström till exempel, och nu är Per Karlsson där bakom kanske nästa man att ta det. Och de har haft många fanbärare, jag menar Martin Mutumba och Henrik Goitom har blivit på kort tid och så vidare och så vidare.
Djurgården har ju varit väldigt mycket spelare in och ut. Och så att, ja, det var ju extra kul att han fick göra det sista målet på Stockholms stadion. Jag menar, det är ju snyggt, snyggt skrivet av den som nu författar de här fotbollshistorierna. Som en jävla saga. Sen, jag menar, Daniel Sjölund hade vi under många, många år, men Daniel Sjölund i all ära, jag tyckte att han fick oförtjänt mycket skit under sin senare tid i Djurgården. Han är ändå otroligt viktig för oss på mittfältet, men det är ju ingen karaktär på det sättet. Han är ju väldigt, väldigt försiktig. Ja, han syns ju inte utåt. Nej, och det är ingen kanske att bygga liksom en lagmoral runt i den bemärkelsen. Nej, men det kan jag hålla med om. Han är fortfarande en väldigt bra spelare. Det har han ju visat i Åtvidaberg, inte minst. Med några fantastiskt bra insatser, så att, men just där att han, det är ingen man tänker på det sättet. Liksom. Det var väl egentligen inte Tjärnström heller kanske. Så, han var ingen som framhävde sig själv, men han hade någon sorts naturlig aura, eller vad man nu ska kalla det för, som gjorde att han ändå blev speciell. Mm. Jag träffade Emil igår och gjorde en intervju. Det ser ut som att man ska drunkna lite. Jag reagerade väldigt mycket på den där bilden, måste jag säga. Det var en skitdålig bild, kan jag säga det. Är det en One Piece han sitter i? Eller? Ja, det var en One Piece. Jag ska värma upp den. Var det för att ni var tvungna att ha en sån här... Få skölden i bakgrunden? Eftersom han hade en luva så skulle han också ha en luva. Var det som ja, var? Jag tror det. Okay. Mm. Men man kan ju läsa texterna, men inte annat. Ja, det kan man. Men Emil, han var ju så pass mycket... Han är så otroligt mycket djurgårdare på alla sätt. Den här intervjun handlar bland annat om hans pappa då. Och storyn som han berättar i podd här då, till exempel. Att pappan, som är gymnastiklärare på första gymnasium, hade fått ett AIK-klistermärke av någon elev som ville tråka honom. Och då hade pappa Björn tagit med den hem, klistrat upp den i toaletten. Så att Emil har bokstavligen då pissat på AIK i hela... Dessutom så kaklades den där, eller vet du, glaserades, eller vad man säger, så glaserades det in ett AIK-märke i toaletten, så det finns fortfarande. Ja, det finns fortfarande. Mm. Och det är till och med det här klubbmärket då, som man såg i bakgrunden, bakom One Piece-en, som det var... Det fanns inga klubbmärken. Ja, man ser lite grann. Man ser lite mer när vi har en större bild. Men det fanns inga klubbmärken på Tele 2 Arena. Hammarby har väl lite... Teamskampen här. Hammarby har byggt sitt omklädning som det är väldigt klart. Liksom, och det är fint med klubbmärken och sånt där. Djurgården har inte kommit så långt, så det fanns bara ett litet plåtmärke som satt liksom högt upp i omklädningen, men Emil hoppade upp själv och drog ner det. Det var lite motstånd och sånt, men han var liksom, det var inget snack om att han var målinriktad även där liksom. Intervju, pang, och sen så bild, ja, de fixar det själv liksom, om inte ni har klubbmärket. Alltså. Det finns ju fantastiska annan story om hans farsa som är folk som har haft honom som gympalärare. Kids som kommer i AIK-attiraljer på gympalektionerna har faktiskt blivit hemskickade och byta om. De får inte vara med om de har svart gympalärare på gympalektionerna. Det är sant. Det låter nästan lite... Jag vet inte. Jag tror han har ett sånt privat register hemma också. Ja, precis. AIK-sympatisär, va? Det är ju bara att ljuga där. Snyggt att finna referensen, det gillar. Det är ju bara att ljuga där och säga att man ljuger och så har man ett MVG klart där i första gymnasiet. Ja, det verkar så. Ja. Den andra med mittbacken hade... Nu ska vi inte börja rycka med tidningen igen. Ni får göra mycket. Men Alexander Milosevic... Det är ingen som kör på papperstidning. Nej, det är ju... Nej, kolla, oj. Ah, ja. Det börjar bli stökigt redan. Vad säger du om honom? Milosevic, om man tar rent spelmässigt, så är han tillbaka då på 2011 års nivå på slutet. Han har liksom, det har tagit lång tid med hans skador där innan han kommit tillbaka igen. Men nu är han faktiskt tillbaka på den nivån igen. Så han är ju en av de bästa spelarna på plan, skulle jag vilja säga, i kväll. Vi ska rodda om lite här. Vi ska ta in lite nytt folk. Ni snabbt nog kvar, tror jag. Så att hela soffan här blir nog fullsmockad. Vi ska lyssna till Milosevic tränare Andreas Alm om vad han säger dels om Göteborgsmatchen som de förlorade nu strax före derbyt och givetvis hans tankar inför matchen mot Djurgården. Andreas Alm, om vi börjar med Göteborgsmatchen då. Vad kan du säga om den? Det blev förlust med 3-1. Ja, det är en match där vi efteråt känns det som att det är den matchen där vi har tappat guldet utifrån Göteborg med guldstriden och Malmö redan är för oss. Så att det är en sån där extra tung känsla. Det är ingen match jag skakar av mig på ett dygn, utan det tar lite fler timmar.
Det var väldigt mycket snack i media och från vissa spelare efter matchen om just det här offside-målet då, som inte blev dömt offside på, som Hussein gjorde mål på. Hur mycket grämmer det dig, just det beslutet, att det inte blev ett beslut? Det är så lätt att framstå som en riktigt usel förlorare när man gnäller på domaren. Det är ju uppenbart så direkt efteråt. Och sen bubblar man av känslor och sådär, och man tycker att de borde klara av att vinka och så vidare. Men jag tror att man ska förstå också, i en sån match där det är två lag, vi spelar på bortaplan. Det är mycket hås även där publikmässigt. Så ska förstå hur mycket det första målet betyder. Sen säger jag, men det blev ju ändå 3-1. Det där första målet spelade ju ingen roll, för de gjorde ju ändå 3-1. Liksom. Men första målet ger ett så stort initiativ. Fram till det målet så var det ju, Göteborg hade ett distansskott som tippade ut, och vi hade också motsvarande läge. Så att ingen hade greppat matchen, men det sker så mycket med oss att vi går ner lite grann. Även om vi fick igång tempo så är det ändå så där att man går ner lite grann, fan målet kom. Och de höjer sig. De höjer sig i jag tyckte att de inte i spelet höjde sig, men rent mentalt, att fasen här, vi leder. De står på ett annat sätt. Så att, första målet i fotboll, all statistik säger det ger ett initiativ. Och det gick ifrån gult lag, som var tre spelare, två på linjen och en inne på planen, domarteamet, till blåvitt lag. Och då, vi mäktade inte med. Det är inget, det är också en svaghet för oss. Vi mäktade inte med att vinna mot blåvitt och domarteamet på samma kväll. Så fick ni ett gult kort på Borges där, som betyder att han är avstängd mot Djurgården. Det är ju, jag personligen tycker att det är en av era bästa spelare. Hur tänker du inför match mot Djurgården? Absolut, Celso är det. Det var dessutom fjärde domaren som tog den varningen. Så det var fyra stycken domare som var med och hjälpte till det. Men det är så, han bedömde att det var en sen tackling på Celso. Och Celso är bra, han är riktigt bra för oss. Han var borta och spelade Gold Cup här i somras. Då vann vi de flesta matcher, dubbelmöte mot Häcken bland annat. Där vi gjorde en hel del mål. Så att, vi kan vinna utan honom, men jag hade gärna sett att han var tillgänglig. Det förändrar vårt spel en aning, men eftersom vi nu har spelat 0-0 och vi har förlorat senast, så kanske vi behöver en förändring. Vad talar för AIK då inför det här derbyt? Ja, alla brukar säga, eller oftast brukar det lag som ligger längre ner i tabellen säga att tabellen inte spelar någon roll. Och sen det lag som anses vara i sämre form brukar säga att formen spelar ingen roll. Så jag får väl säga att formen spelar ingen roll, men tabellen spelar stor roll. Ungefär så. Men vi är ett bra lag. Vi har ett väldigt bra passningsspel. Vi har tappat lite fart, tycker jag, senaste två matcher med att vara rakare på mål. Får vi till det, då är vi... Ja, vi är det lag som har flest avslut i allsvenskan. Vi är ett av de lagen som skapar flest målchanser också. Så att, då är vi riktigt vassa. Men vi behöver höja oss ett snäpp. Djurgården har rent mentalt höjt sig. De är vakna i många situationer hela tiden. De pausar aldrig. Liksom. Och jag tycker att vi har lite tendenser till att göra det ibland. Men det ska vi städa bort till torsdag, och då är vi bra. Hur ser du på att spela på en ny derbyarena? Tidigare varit Råsunda och Friends. Hur ser du på att spela derby på Tele 2? Ja, nej, men det är precis som när vi kom in på Friends. Att vi vet ju de givna förutsättningarna. Det står en ny arena. Nu har man sett den byggas, och nu har jag varit där och tittat på fotboll. Så att det blir... det som är skillnaden mot tidigare, det är att det kommer att vara ett övertal på hemmasupportrar. Jag är helt säker på att AIK-supportrar kommer att höras väldigt mycket. Men det kommer vara väldigt, väldigt många djurgårdare där som kommer göra allt för att se till att mina spelare inte kan prestera. Och det går att hitta energi och går att hitta framgången där, tror jag. Har du någon uppmaning eller hälsning till AIK-supportrarna? De vet precis vad som gäller. Det är bara att måla upp bilden att vi är i undertal vad det gäller antalet supportrar på plats. Men... vi ska se till att sjunga högst när matchen är slut. Där hade vi alltså Andreas Alm. Nu har vi fått in ännu fler djurgårdare. Kan man ju tycka vad man vill om när jag är programledare också. Men David Tobias Wimnell, hur läget med dig? Jo, det är bra. Eller bra, så bra det kan vara en sån här dag. Jag är extremt taggad på match, men jag mår ju därefter också när det är en sån här
viktig extrem. Det känns som det är någon typ av VM-final som ska spelas. Så extremt taggad men samtidigt i spillror liksom på något sätt. Och så har vi fått in en AIK-are då, Oskar Lindgren Ortiz. Mest finklädd av alla måste man säga. Ja precis, jag har kvoterat in här. Då kommer Martin och dricker in, slår sönder bullshit-knappen direkt. Odiskutabelt. Hur är läget med dig Oskar? Det var ju bra när jag kom här, men nu känns det ju ganska mycket sämre att sitta i mitten här. Nej, det är bra. Det blir ju, man har varit nervös hela dagen, men det känns som att ju närmare match vi kommer, ju roligare blir det också. Mm. Så att det kommer bli grymt roligt. Men du och jag, vi har ju suttit tidigare när vi var hos Expressen då och snackade inför matchen. Och du pratade ju lite om det, att man som AIK inför den här matchen inte är så övertygad som man kanske varit de senaste åren över liksom, att vinna mot Djurgården. Ja, verkligen. Så har det verkligen känts. Vi fick lite energi igår av att Helsingborg ändå förlorade. För det kändes ju så fram dit som att vi egentligen inte hade någonting att vinna på den här derbyt. Utan vi var i ett kraftigt parterre underläge som man pratade om med brottning där. Det var liksom bara, vi hade nästan bara saker att förlora. Men 3 poäng idag så har vi Europaplatsen igen. Och Helsingborg hemma i avgörande sista. Så att det om något borde ju vara en motivation för att verkligen gilla. Och det ska väl inte spelarna gå ut och tänka på. Men för oss supporter så tror jag ändå att det var en injektion. En positiv injektion. Mm. Och så har vi Erik Wallin då. Yes. Också Djurgårds supporter då. Om någon nu har missat det. Ja. Ja. Hur mår du? Det har varit ett helvete under dagen. Igår också för den delen. Mm. Men precis som många andra, allt eftersom dagen går så går det mer från ångest till taggning. Så nu vill jag egentligen... Det är skitkul att vara här, men jag skulle vilja ta ett par bärs och träffa grabbarna och verkligen börja tagga. Mm. Så att det bara känns bättre och bättre. Nu sitter du här. Ja, nu sitter jag här. Jag är fokuserad på det, Björn. Ja, det är bra. Martin, du sitter kvar en liten stund åtminstone. Ja. Kan du berätta lite sådär, du har ju örat mot gatan som man brukar säga. Hur går snacket bland Djurgårds supporterna? Ja, men jag tror att på Djurgårdssidan så har det funnits någon form i alla fall av frustration att man ändå gav med sig lite grann efter AIK-supporternas fullständiga gråtande över för få biljetter i god vanlig ordning. Och släppte upp för många biljetter, framförallt på den övre etaget. Bra, Oskar. Cry me a river. I alla fall, AIKs gråtfest renderade lite för många biljetter. Men å andra sidan, det spelar inte så stor roll. De här 6000 som de är på sin sida kommer liksom inte ha så mycket att sätta emot. Jag tror att för AIKarnas del så kommer det vara en chock att få komma på ett borta derby. Det är någonting som är helt nytt. Man har aldrig varit i den numerära underlägena som man är idag. Man kommer in i ett helt annat arenaområde än man är vana vid. Även på de derbyn man har haft borta derby på Råsunda så har det ändå varit deras hemmaplan. AIKs förutsättningar, man är vana vid logistiken, man är vana vid liksom hur arenan funkar. För oss har det varit helt annorlunda. Jag tror att det kommer att vara en chock. Jag tror att de första 15 minuterna så tror vi kommer att få se ett norra som står som ett gäng fågelholkar och är helt... Fan vad härligt att ni använder den där. Den har aldrig använts. Jag tror att man kommer att vara jävligt frustrerad över sin egen stämning och att man... Man tror att den här trumman ska rädda dem. Jag tror att den kommer att drunkna. Då måste ju Oskar få svara nu. Ja. Vadå? Tejpa fast micken på. Nej, men nog för att det är ett derby första gången på den här arenan. Men det här att åka till en arena där AIK ändå inte har störst röststyrka, det hände ju ändå när vi är i Malmö och även när guldfinalen i Göteborg så var det ju snack om det också att AIK skulle... Göteborg var starkast hemmalaget i året, att vi skulle få det väldigt svårt, men... Är spelarna tillräckligt bra på fotboll så brukar det ändå vara det som avgör längden. Och jag tror definitivt att även om ni har fler fans där så kommer ju... Alltså alla står ju inte och sjunger i 90 minuter. Jag tror definitivt att våra klack, precis som eran i våras, gjorde en ganska bra insats på Friends. Så jag är övertygad om att AIK kommer göra en fantastiskt bra även på den här. Och ni har ju tjatat om era decibelrekord här, men då har ju inte AIK, Sveriges bästa klack, varit där ännu. Så jag har inget tvivel om att det kommer slås in här. Men då jävla skitsnack! Nu har du slagit sönder bullshit-knappen här, men då tänkte jag ställa frågan till er då, som är de enda neutrala här i panelen. Vad ni tycker om att det ska spela ett derby på Tele2 Arena, att man inte längre då har Råsunda kvar där klackarna åtminstone har chansen att vara lika många. Nu blir det ju lite ojämnt. Det skiter jag fullständigt i alla fall, kan jag säga. Jag har längtat som sagt efter det här derbyt väldigt, väldigt länge. Och jag tycker det är jättekul att Djurgården äntligen får en hemmaplan
som man kan säga är hemmaplan. Nu finns det liksom ingenting, behöver man inte hålla på och snacka om det där. Nu är det två derbyn, ett på Friends och ett på Tele2, och så är det klart sen. Och jag tror ju, ja, det är klart att AIK-klacken kommer höras. Jag har ju varit på matcher och hört mycket, mycket mindre klackar. Ingen publik sjunger i 90 minuter, lika lite som ett fotbollslag spelar fantastisk fotboll i 90 minuter. Och gör AIK 1-0 så kommer det nog höras. Alltså det är så det fungerar liksom. Jag tror bara att det kommer bli helt fantastisk stämning. Det är klart att Djurgården har ett kraftigt övertag. Och kan de mobilisera så kommer de ju vinna klackkampen då. Om man nu räknar hela publiken. Men det är ju inte avgjort på förhand för att något lag är fler. Så fungerar det ju inte, som tur är. Vad tänker Oskar? 7000 kommer att låta som 7000, skrev jag i en Göteborgs ordvits i en krönika idag. Men jag tror precis som det, att en klack med 7000 blir rätt bra synkad också. Så det är klart att den kommer låta otroligt mycket. Och nu har vi ju akustiken som vi pratade om också. Med det sagt så tycker jag det är synd att det funkar så. Att man inte har lyckats lösa det så som man gjorde förr då. Att man delade upp det ganska jämnt, och att man då fick de här kortsidorna som stod mot varandra liksom, och ljudet möttes på någonstans i mitten liksom. Jag tror man kommer lösa det kanske till nästa säsong, men för mig försvinner en liten dimension faktiskt alltså, den här gången. På AIK-sidan så pratar vi inte om, alltså, om det är 6 500-7 000 biljetter, så pratar vi inte om en klack. Vi pratar ju AIK generellt som har köpt biljetter. Det är ju alltså allt från långsidor till liksom eventpublik som har köpt på de här sektionerna. Så att prata om en AIK-klack på 6 500-7 000, det händer inte. Vi pratar kanske om stående sjungande publik på 4 500-5 absolut max. Sen pratar man på Djurgårdssidan, ja, men alltså, när den västra långsidan växer ihop på den aktiva sittplatsen med klacken, då pratar vi 12-13 000 som står på sjunger, och det är som vi har sagt tidigare idag, det saknar motstycke. Det har vi inte haft i svensk fotboll tidigare. Sen, det är klart att AIK kommer att höras. Det tvivlar jag inte en sekund på. En taggad, riktigt taggad, bra kärna på 2500 kan höras mot vilken publik som helst, när som helst, oavsett vilket land det är vi pratar om. Men att tro att AIK skulle ha någonting att säga till om på läktarna idag, det händer inte. Men det är väl en sinnessjukt taggad Djurgårdspublik idag. Man lägger till också att Västra, som Martin är inne på, har varit grymt bra hittills. Vi har haft en generationsväxling i klacken, där var lite yngre och många gamla, lite mer erfarna rävar flyttade över till långsida. Och vi har redan skapat grymt bra tryck utan att ha en ordentligt stark motpol. Men har du den här motpolen återigen och du hör att det kommer någonting därifrån, ja, då finns det mer att hämta där också. Så att jag tror att vi kan sätta en ny ribba ikväll för vad som är möjligt överhuvudtaget. Men det är väl, jag åtminstone, vi pratade om det tidigare, jag gillar ju den här när man har den här lite underdog-känslan, alltså i antalet på läktaren. Det måste ju också vara lite kittlande ändå, att komma till någon annans hemmaplan och liksom på något nu sätt kunna... Nu kommer alla hatar oss. det var du som sa. Men jag tror att det är absolut en... Det är ju som vi snackar om, vi pratade om tidigare också, att spelare ofta pratar om att de växer i under press, att spela i den här... Det är väl alltid Istanbul, Aten som brukar kallas för häxkittel, och det ska vi inte kalla det här stället. Allt Turkiet, Grekland är häxkittel. Ja, precis. Och många lag som kommer dit och liksom njuter av att vinna och spela på en sån arena. Och det är klart att det blir samma här nu för, på ett sätt då, för AIK-supporterna. Det är ju mycket snack här nu innan. Ni tror att ni ska vara så jävla överlägsna på läktarna. Men när matchen väl går igång sen, och det har ju visat sig också att resultatet har ju... även en tendens att prägla vad som ljudnivån på läktaren. Och jag tror ju att risken är nu att Djurgården känner sig lite för taggad nu, att AIK på något sätt har snackat ner lite här, och då blir det så här som att många tror att det här kommer gå ut och vara avgjort på förhand, att Djurgården bara kommer gå ut och så här, sätta någon tokpress första 20, att AIK inte kommer över halva med hjälp av röststyrka. Och då blir jag lite så här, ja, men kan vara lite naivitetssyn och se på det hela. Jag tror att det kan nog vara så att AIK kanske vill hålla tempot lugnare i början och växa in i matchen och mala ner motståndarna, som vi är väldigt duktiga på. Du ska få prata, Martin. Jag tänkte bara konstatera att jag tänkte fråga Tobbe här, vad din uppfattning är om just Tele2 Arena rent generellt. Är den så bra som alla djurgårdare tycker att den är? Ja, alltså jag har inte hört någonting negativt från någon överhuvudtaget om någonting i princip. Det är ju alltså lite som den här Helsingborgs-matchen. Den drar jag alltid tillbaka mig till liksom. Då hade vi 14 000 då, och det trycket som, det har varit bra tryck på alla matcher, men framförallt Helsingborgs-matchen var ju något helt i hästväg. Det var helt sinnessjukt tryck. Och då är det som sagt 14 000, plussa på det dubbla idag. Och ja, jag vet.
det är en annan tagning, minst sagt. Så att den är absolut så bra, både akustisk heter det. Ja, det är ungefär. Ja, akustisk och layoutmässigt också. Ja. Alltså att få spela ett derby på Tele2 är det jag längtat efter sedan. Sen det blev klart i princip. Alltså sen innan du visste att det fanns. Ja. Nej, men ett eget derby. Det är något helt unikt som inte vi har liksom varit med om innan. Och det spelar på en så pass bra arena som Tele2. Det är en dröm liksom. Mm. Det har ju varit mycket snack om, som det alltid är kring derbyn, om säkerheten och sådär. Ni var ju på Tele2 Arena igår. Och kan ni berätta lite hur det var där? Ja, det var ju väldigt säkert, för det tog mig tog det väl en halvtimme att komma in och du brottades väl en timme tror jag. Men det är en byggarbetsplats fortfarande. Man tar inte hänsyn, i ett sånt läge då var det bara en träning, så då tar man inte hänsyn till sin hyresgäst, utan för man har ingen hyresgäst. Det viktiga är bara att folk inte är där typ. Men säkerhetsläget är ju lite osäkert på nya arenor när man inte riktigt vet var man ska ta i och var man ska ta det lugnt, så att säga. Man vet inte vilka möjligheter det finns, eller om man ska kalla det för de som vill förstöra på så sätt. Så där finns en osäkerhetsfaktor. Däremot om man ser på de sista derbyn, de senaste om Stockholms derbyn då i fotboll åtminstone, så har det inte varit några problem i samband med dem, utan har det blivit stökigt har man varit mer i mindre matcher då. Mindre lag har kommit till Stockholm ofta ställt till det för lagen där, och sen har vissa inte kunnat hantera det, så man kan ju bara spekulera liksom sådär, men det finns väl grundläget är väl att det är rätt säkert, men nya arena gör att det finns en del moment som man kanske inte riktigt kan räkna ut hur det kommer funka. Så Daniel? Typ. Det finns väl alltid någon sorts osäkerhet där, men jag menar, har det fungerat i Globen nu, om du ska prata hockey, så borde det fungera här också. Jag är inte speciellt orolig för det. Sen finns det ju alltid idioter som vill förstöra, liksom, så här, som man riskerar att råka ut för. Men jag tror att, och hoppas och räknar med att det bara kommer bli härliga liksom, publikrubriker efteråt. Mm. Hur mycket snackar man om det här bland supportrar? Alltså på Djurgårdssidan så har det varit väldigt mycket snack om det här, för jag tror att vi alla känner ett läge nu med diskussionen kring polisnoterna, med alltså när polisen tyvärr visar, det är ingen generalisering för vad det är, men när man pratar om att visa sitt rätta ansikte i med registreringar, det har ju dykt upp en hel del liksom, frågetecken kring hur polisen arbetar generellt. Polisnotfrågan, liksom opinionen har svängt lite. Man börjar förstå att det här det saknar rimlighet och proportion. Det har varit otroligt mycket snack om i Djurgårdsled och att vi alla är ute idag efter att ha ett extremt lugnt derby inne på arenan. Det har ju varit allt från järnkaminerna till ultraskillarna har varit väldigt tydliga med liksom, släng pengarna i tifo-inken, inte på planen, inga inkastade föremål överhuvudtaget, måste vara lugnt inne på arenan och så vidare. Jag tror att alla är väl medvetna om att vi har liksom hela fotbolls-Sveriges ögon på oss idag, och vi måste alla hjälpas åt att ta det ansvaret. Jag personligen, och jag kommer tillbaka till det, jag har sagt det flera gånger tidigare också, jag skiter i om folk gör upp likasinnade i en grusgrop i Gnesta, om de vill slå varandra på käften. Det är alltid Gnesta. Också Gnest. Men så jävla var på slåss där. Om folk vill göra upp med varandra likasinnade där, couldn't care less. Men inne på arenan så måste det vara lugnt. De vanliga supporterna som inte är hardcore utan bara vanliga liksom, supporter eller besökare måste kunna gå på matcherna och tycka att det är okej också. Det måste kunna avgöras med rösten mellan supporterna där inne. Och det måste alla hjälpas åt att respektera idag. Och jag tror att alla är väl medvetna om den bilden. Så jag tror att vi kommer se ett väldigt, väldigt lugnt derby inne på läktarna den här gången. Som vi faktiskt har sett på Råsunda de senaste. Det är väldigt få incidenter publik mot publik inne på läktarna. Generellt derbyn i allmänhet och fotbollen i generellt också. Att vi ser inte så himla mycket skärmsyttlingar. Det är därför det blir så otroligt starka reaktioner på det som hände i Hammarby Guys. Därför att vi inte är vana vid att se det inne på läktarna i Sverige. Det mesta sker utanför i anslutning till arenorna där likasinnade gör upp eller en bra bit därifrån, och då känns det inte riktigt lika nära inpå för oss. Och jag tror och jag hoppas att alla tar det ansvaret. Det känns sjukt viktigt. Jag måste pipa iväg. Ja, stort tack Martin för att du var här. Det är fantastiskt att vara här. Jag vill bara säga det. Ge honom ett helvete med det. Jag är inte riktigt färdig med det, men jag måste. Ja. Vi ses nog sen då, Martin. Tack så fan. Vi ses sen. Lycka till.
utan det, om du behöver gråta ut sen så ring mig så axeln finns här. Ja, precis. Ha det bra, grabbar. Ha det bra, Martin. Men jag tänkte ställa frågan till dig då, Oskar. Det är ju så att AIK-fansen ska ju, inte alla, men många ska ju samlas på Medborgarplatsen och sådär. Vad har du för tankar kring det? Det finns ju, dels finns det en del bajare som tycker att ni är copycats och försöker imitera dem. Sen finns det ju också en del bajare som säger att de ska liksom dyka upp på Södermalm lite här. Vad är dina tankar kring uppvärmningen? Ja, alltså jag tycker det blir en ganska naturlig plats att samlas kring Medborgarplatsen geografiskt sett. Och eftersom djurgårdarna sitter i området kring Globen och där så är det klart att man sitter ju inte ute i Solna en sån här match och åker kommunalt hela vägen över. Så att, jag kan tycka att det är ganska logiskt. Och sen vet jag att AIK-alliansen tillsammans med AIK Fotboll har på hemsidan och gått ut med väldigt mycket information. Artiklar som har kommit ut om att vi ska hålla det här lugnt och sansat, att matchen ska bli bra, att vi ska visa upp en positiv bild av fotbollen. Och jag kan bara instämma här nu sen. Ja, något bra sa han ju innan. Att vi hoppas väl allihopa att det ska hållas rimligt. Jag tror ändå att det kan vara viktigt också att även om polisnotarna nu, det är en politisk fråga och sådär, men att fotbollssupporterna nu tillsammans kan visa att det faktiskt funkar också. Att det, man kan inte stå och skrika att det inte behövs några poliser om man sen då, det här då vi pratar om vanligt folk, inte sen kan bete sig. Så det tycker jag att det här är ju faktiskt på det sättet en chans för både AIK och Djurgårdssupporterna att visa att man kan dricka öl och gå på fotboll tillsammans och även ha jävligt roligt. Och sen så oavsett resultatet så får man ändå försöka hålla ihop det. Och sen om man slåss i Gnesta eller Åkersberg eller vad det nu är, det ska bli sitter någon. No. Tänk dig då att sitta från Gnesta och titta på det här. De måste ju rasa. Lasse Olin. Kör in bilarna i garaget eller så gillar de det. Liksom. Ingen vågar åka till Gnesta. Man kanske vågar gå på fotboll, men man vågar inte åka till Gnesta. Jag förstår att alla vi spekulerar på hus i Gnesta. Det är därför vi säger det här, så man får ner priserna. Här sitter vi. Finns det ens en grusgrop i Gnesta? Det är nästan som vi måste åka dit. Vi kan åka och reka lite. Ja, det tycker jag. Ja, det borde vi göra. Med tanke på hur mycket vi gnäller över, hur mycket skit supportrar får, hur mycket skit vi skickar till Gnesta. Vi ska lämna lite läktarna för en stund. Jag tänkte gå in på det sportsliga. Och jag tänkte fråga er anfallsbiten när det gäller lagen. Så har vi då Javo och Godsway som förmodligen kommer starta för Djurgården. Och så har vi Kennedy och Goitom på topp för AIK. Vilka är starkast där? Vilken duo är starkast? Normalt sett är det väl Kennedy och Goitom som är ett bättre anfallspar. Framförallt när Godsway spelar i Djurgården då. Han är inte riktigt på samma nivå som de andra än. Framförallt inte som anfallare då, i och med att han spelat mest som utomhusfältare. Däremot så har ju Kennedy varit i ganska dålig form på rätt många omgångar nu. Han hade ju en otrolig sommar här där han liksom... när han bara gick på instinkt och stänkte dit bollar till höger och vänster och drog till på allt. Men när han inte är i form då blir han ofta enkelspårig. Tunnelseende har lite svårt att samarbeta med lagkamraterna där. Även med Goitom då, som är extremt smart spelare som är bra på att göra sina lagkamrater bättre och sånt. Fördel AIK, men de två funkar kanske inte så bra just nu. Vad säger Daniel? Alltså, jag tyckte ju nästan att Kennedy såg långsam ut mot IFK Göteborg. Det är han givetvis inte, men jag tror att det handlar om att han inte riktigt har tajmingen just nu. Att han startar lite för sent helt enkelt sina löpningar och då hinner inte ens han före. Det är klart tveksamt när det gäller honom. Goitom tycker jag också har varit lite sådär en dipp, men han hänger väl ihop med laget också givetvis. Alltså, det är ju ofta så att man säger att det var dålig han är, men tittar man på hela AIK då så har det gått ganska taskigt för dem. Så att jag känner mig lite tveksam när det gäller honom också, men om jag nu skulle välja ett anfallspar som jag skulle starta med, om jag hade de här två att välja på, så skulle jag ändå välja Kennedy och Goitom. De har spelat tillsammans väldigt mycket och har levererat tidigare under säsongen. Djurgården ställer upp med ett helt oprövat anfallspar, även om Javo har gjort en väldigt, väldigt bra säsong. Överlägset bästa målskytt i Djurgården. Så när det gäller Goldsvidonios anfallskunskaper så är jag famla i mörkret. Jag har ingen aning om hur han kommer fungera där. Nej. Vi har ju träffat Amadou Javo och han säger ju att han helst spelar med Godsway nu när Prijovic och Ertorn är avstängda. Vi ska lyssna till vad Javo har för tankar kring derbyt.
Amadou Javo, två av dina lagkamrater där uppe på topp är avstängda, Ayrton Feitsula och Alexander Prijovic. Hur ser du på det? Det är klart ett avbräck, det är tråkigt. Vi har ju kört runt på tre anfallare och nu när två saknas så blir det ett avbräck. Men på ett sätt så är det väl tur och otur, att det är tur att det är ett derby. Och sen är det otur så annars att de blir avstängda. För ett derby så tror jag att nästan, ska inte överdriva, kan man slänga in vem som helst. Och de kommer göra, alltså 100%, de kommer göra sitt allt, de kommer ge allt. För de vill ha chansen att spela den här matchen. Det är den största matchen för året liksom. Och jag tror att vem vi än sätter in där istället så kommer de göra en bra match. Du fick bestämma då, vem skulle du vilja spela med där uppe? Med tanke på avstängningen. Spela själv. Det är upp till tränarna. Jag har ju spelat ihop med Godsoy, för jag tycker man kanske inte ska ändra för mycket inför den här matchen. Vi har spelat 4-4-2 och vi har gjort det bra nu senaste, och vi har ju bara en träning imorgon innan matchen, så ändra för mycket kanske blir lite väl inför derbyt. Så ja, just nu ska jag väl säga Godsoy då. Hur ser du på att möta AIK? Ja, det ska bli kul, det är alltid kul. Det är, som jag sa nu här innan, jag vet om ni hörde, att det känns när det är fullsatt så här på Friends och, eller på Tele2 som möter AIK. Det känns ju internationellt att spela sådana matcher. Och jag har ju spelat Europa League-matcher. Jag har spelat Napoli borta och Lazio borta, och det är ju matcher jag alltid kommer ihåg. Det har varit fantastiskt att få spela sådana matcher fast på hemmaplan. Det är samma de här matcherna mot AIK liksom, och det är därför jag tror så innan att vem som än kommer in så kommer det vara fantastiskt. Och alla, oavsett hur länge du har varit här i klubben eller i Sverige, tycker samma sak. Hur tror du blir det att spela ett riktigt hemmaderby? Nu har inte du spelat så många derby för Djurgården sådär, men hur tror du det blir? Jag tror det blir väldigt speciellt, alltså inte bara för spelarna, för det kanske inte är många spelare som... Jag har ju varit djurgårdare sedan liten, så jag vet hur det ligger till. De andra, det är många som har kommit nu som inte vet riktigt, så jag tror det kommer bli störst för publiken att få spela ett derby på sin hemmaplan, och det betyder väldigt mycket för publiken, och samtidigt kommer det göra vårt stöd bättre, och sen kommer det betyda mycket för oss genom stödet och genom att det blir historiskt, och det är alltid kul att vara med när historia skrivs oavsett vad det är, på något positivt. Så jag tror det kommer betyda väldigt mycket för oss och ge oss mycket energi. Då är vi tillbaka och det är fullt surr. Vad pratar ni om? Kan ni berätta? Faderskap och spröjsare. Ja, spännande. Kvibor ska bli pappa. Vad vet han? Nej. Kvibor, du får ta micken här. Och välkommen hit. Tack, tack. Hur är det med derbypulsen? Det var faktiskt det vi snackade lite om. Ja. Jag och Erik. Och då började ni prata för föräldrar. Nej, men jag har kommit underfund med att man inte kan... Jag kan inte leva längre som man var 16-17 när allting cirkulerade runt AIK. Mm. Då fallerar ju också hela världen när man förlorat det. Mm. Så jag går mest runt och tänker på vad glad och lycklig jag är. Mm. Vad härligt. Ja. Så du är... Oavsett hur det slutar sen så känner jag bara, nu är... vad kul. Ro i kroppen. Mycket ro. Ja. Det kan vara vidare också. Ja, det kan vara. Jag tänkte fråga er lite så här, derbyminnen. Vad har ni för bästa derbyminnen? Oj, det finns många, men så rent spontant är ju vändningen från 0-3 till 3-3. Jag var en av få som var kvar på Råsunda. Jag ringde min lillebror som han drog i traserianfall vid ställningen 0-3. Så ringde jag honom på vägen, han var på väg till sådana station och sa att det var 3-3. Och han trodde inte på mig. Nej, så inte för en sekund så trodde han på mig. Han var tvungen att kolla text-tv liksom för att ens fatta att det var 3-3. Så det är väl det, det är ju inte en seger i och för sig, men det kändes som en seger då. Så det är väl den. Vad är Erik för bästa derbyminne? Då säger jag samma som igår då. Kung Bergtoft tryckte in två baljer där med sitt stora Djurgårdshjärta. Och sen spontant ploppar det upp också när Daja drog in två bland Pörlund. Där han fumlade in en boll typ med 2 minuters mellanrum också. Vad skönt. Nej, minnet är bra men kort liksom. Ja. Så att, ja, de två ploppar upp sen. Men som Kvibor säger och som jag sa igår, det finns otroligt många bra derbyminnen där man har vunnit i rätt tillfällen eller fast något poäng eller gjort vändningar liksom. Så att,
det finns mycket att ta av. Det är därför man älskar de här matcherna också, för man minns dem ju för alltid. Mm. Vad säger Oskar? Ja, jag har ju dragit ett par sådana här tidigare, vi snackade om det igår också, men jag säger väldigt nytt då. Så den Daniel Tjernström avgjorde 1-0 för AIK, det är ett fint minne. Och kul tror jag också för Tjern att ha fått, ja klart, det största klyschan någonsin. Kul att få ta med derby. Men som den nu bra igår, att ha det på CV, så det tror jag, det kommer vi ihåg då. Mm. Vad säger Tobbe då? Jag ska nog lyfta fram utöver de som Erik har varit inne på, svenska, eller kuppen för kuppfinalen, när Lovchenko hängde in målet i förlängning. Det var ju när vi gick som, under den tiden när vi gick som tåget. Lovchenko alltså? Ja, kanske inte just att han gjorde målet, det är väl fel att säga. Mm. Men han gjorde mål och han spelade för oss då, och det var det som var det viktigaste. Jag skulle nog lyfta fram det utöver de som Erik redan har varit inne på. Då tänker jag fråga journalisterna här, vad ni har för... Kör du buss på vilket derby vi pratar om? Ja, nej, men om vi, Djurgården AIK tänkte jag. Jag tänker Skånederbyt 93 då. Ja, det var ju väldigt bra. Djävulsk match faktiskt. Också 3-3. Det var när Helsingborg hade gått upp. Hade Mats Magnusson och Henke Larsson på topp. Och spelade 3-3 på Malmö stad. Mm. Nej, men vad ska vi ta på senare år? Första omgången 2012 var en helt värdelös match på alla sätt som slutade 0-0. Men helt magisk på Råsunda med tifon och ljudvolym och den här kampen då med kortsidorna mot varandra och ljudet som möttes på mitten. För mig handlar ju derbyna mycket, mycket mer om det som händer på läktaren än det som händer på plan. För det som händer på plan glömmer man ganska fort, men det som har hänt runt omkring, det minns man. Så om jag bara ska ta en på uppstuds så var ju den riktigt cool. Diplomatiskt av dig att välja 0-0 match? Ja, exakt. Jag är populistisk, så jag väljer mina tillfällen. Ja. Vad säger Daniel då? Ja, alltså, just det där 3-3-derbyt är ju något som sitter kvar i skallen på. Skånederbyt 93. Ja, precis. Exakt. Ja. Det tror jag att alla kommer ihåg, oavsett vilken färg man har på hjärtat. Andreas Johansson tog upp det i vår sändning som det derbyt han minns bäst, så att säga, även om det är ett tråkigt minne för honom. För det var ju fullständigt absurt att det gick som det gick. Djurgården var totalt överlägsna, spelade ut AIK efter notor och liksom, man kände så här, vad blir det, 5-0 kanske, och vi kommer prata om liksom maktskiftet och på alla sätt och vis och så vidare. Och sen så kommer AIK tillbaka på 12 minuter tror jag var, går från 0-3 till 3-3. Och sen hade Djurgården precis innan 3-3 målet tror jag, så Johan Elmander fri och skjuter över och så, alltså när det står 3-2. Det hände så otroligt mycket den matchen, så att det är sån här, den ligger typ där med Sverige, alltså Tyskland Sverige, det är sån här konstiga matcher som egentligen inte händer. Det är när man läste bussen när man var liten, såna saker händer där, så att, ja, det är nog det som sticker ut i mängden. Och där ser vi också, där ser man också, även om du sa Mås, att man glömmer saker som händer på planen, men just man tänker den här 3-3-kvitteringen av Agurinde, så är det gjort honom till en alltså kultfigur i AIK for life. Och det tror jag, det hoppas jag lite att spelarna kan känna när man går ut, att möjligheten att avgöra en sån här match och liksom bli ihågkommen väldigt länge, det ligger väldigt mycket i potten för det. Om vi studsar tillbaka till det derbyt jag pratade om, och tifot där, okej, inte 93, eller fan, jag kan stanna där. Nej, men om vi tar vår derbyt 2012 då byggde ju hela AIKs tifo på Agurinde, eller en stor del av det, när han tystar publiken. Så det är häftigt på så sätt att en sån pass obetydlig person i klubbens historia, den långa historien, kan bli en symbol för någonting. Det säger någonting om derbyt, att det lever sitt eget liv och skriver sin egen historia hela tiden. Det är ju exakt det som är grejen. Ja, men vi säger så, det är derbyts karaktär, och framförallt också att det, trots vår dominans, att det kan bli 3-3 i slutändan, säger också precis, eller det fångar vad derby är. Man vet aldrig vad fan som händer. Nej. Och det är sjukt frustrerande supporten, men samtidigt sjukt härligt, för det gör också att man alltid har hopp att något skevt kan hända ur ändå ser ut på plan. Så du kommer må bra om Djurgården ligger under med 3-0? Aldrig, det gör jag aldrig. Nej. Jag kommer inte att må bra om vi leder med 3-0 först vi har blåst av. Nej. Så är det, men jag kommer skrika hela matchen ändå, så att det spelar ingen roll. Så länge jag kan, så länge det håller. Ja. Kvibor, vad tror du vi kommer få se för derby ikväll? Ja, det kan också vara. Vad sa du? Vad tror du vi kommer få se för derby ikväll? Tror att det kan bli en rätt dålig match.
mest kamp. Bra sätt att bygga upp. Ja, nej, men det är väl inte därför man går på svensk fotboll, för att kolla på bra fotboll direkt. Mycket kamp. Jag tror att något form av misstag lär avgöra lite mål också. Det är min spontana känsla. Hur mycket tror du liksom konstgräset spelar roll? Nej, det tror jag inte spelar stor roll. Det är ju inte så att det är asfalt. Liksom. Spelarna har ju spelat på konstgräs rätt länge, så hela den där debatten med underlag och sådana grejer, nej, det köper jag inte alls. Det är fortfarande 11 mot 11, rund jävla boll, skitsamma över ett underlag. Ja, vi ska vinna nog. Vad säger ni om underlaget? Tror ni inte spelar någon roll? Jo, men jag tror det är arena och allt. Jag tror det, man kan se det på två sätt. Alltså, förutsättningarna är ju som den är, liksom, och det är lika för alla. Samtliga spelare i den här serien är ganska vana med konstgräs, men just om man tänker hur det påverkar matchbilden, så har det ju ganska stor effekt där. Om man tänker sig derbyt som ett typiskt tillfälle där det kommer smälla på, liksom, där det blir mycket närkamp och lite spel och sånt. Men konstgräset gör att spelet blir snabbt och man hinner inte in i press ordentligt. Man hinner inte ta närkamp, för du vinner inte så mycket på det, utan det är bättre att styra motståndarna, bättre att satsa på att vinna boll i rätt läge och ställa om. Så jag tror liksom pressspel och djupledsspel kommer vara otroligt viktigt om man tajmar det. Jag tror det kommer vara ganska högt tempo där. Men det är ju en annan sak att kanske möta Elfsborg på det där skånska som har spelat det i många år. Djurgården, hur många matcher har de gjort det? 4-5 stycken? 6? Vad är det? Så det är inte så att Djurgården har en superfördel av att det just är konstgräset på den arenan, tror jag. Det känns som att det kvittar. Ja. Jag tycker ändå att man kan se en liten skillnad på hur vi uppträder, hur vi lägger bollarna idag kontra när vi gjorde det i början. Att de stack iväg lite och det är lite snabbare och järnspressat. Ja, det kommer inte att avgöra hela matchen, men jag tycker att det bör ge oss en liten fördel. Vi är vana med själva arenarummet också, trycket på ett annat sätt. Så hoppas det är lite fördel i Djurgården. Ja, byta på sig trycket. Det lär ni göra. Han hade varit med om något liknande kring år. Lovar det. Oskar, vad tror du att spelar det någon roll att AIK kommer in till liksom en ny, inte bara konstgräs då, men att det är en ny arena och sådär? Eller är det liksom, tror du det kommer kännas bara som att det är vanligt derby? Liksom? Hittar du dit, Oskar? Jag vet inte, det ska nog vara problem. Jag vet inte om du går där som inte känns det, så det är klart att man sitter dit så. Alltså, både ja och nej, det är klart att viss roll spelar det kanske, men jag är nu mer inne på just att Djurgården ändå inte gjort det till sin hemmaplan ännu. Och även om formen är bra, så är ändå statistiken är inte mördande för på något sätt på den här Tele2-arenan ändå. Så att, det är klart att det här är ju ett sätt för Djurgården, alltså, att göra den till sin arena på riktigt nu, liksom vinna över AIK hemma derby, men sen kommer de inte göra det, och då blir det ju svårare för dem att känna liksom att så här, wow, det här är deras hemmaplan. De har bara varit där i 2 månader, och det tror jag ändå. Ja, det kanske inte är fördel till oss, men det är definitivt inte en nackdel. Och sen när man tänker på konstgräs så halva AIKs lag är ju 90-talister i princip uppvuxna på konstgräs. Så att, jag tyckte det var bra sagt det, Kuba, att det är inte asfalt. Det är inget nytt underlag för någon av aktörerna på planen. Tobbe, vilka ser du som favoriter inför det här derbyt? Det känns väl som det är ett av de mest ovissa derbyna, eller mest ovissa derbyna på väldigt, väldigt länge. Jag vill ju alltid. Jag vägrar ju alltid säga att Gnaget är favorit. Djurgården är det väl inte heller. Ska man se formmässigt så är det Djurgården som ligger i bräschen. Vi har spelat bra, tycker jag, egentligen under en lång period, även om vi har torskat någon match. Men som vi kollade på igår, att vi ligger tvåa i formtabellen. Dock bara de 6 senaste matcherna, men det säger ändå någonting om vart vi är på väg. Spontant så känns det som att det är ett kryss eller ett 0-0. Jag tror, som Kiborg sa, att det kommer inte vara någon klang- och jubelföreställning precis, utan det kommer nog vara mycket sparka spring som det alltid är i derbyn. Jag tror att till en början kommer det vara extremt avvaktande i spelet, och att det kommer vara tillfälligheter som kommer avgöra det här. Men stalltipset är 0-0, ett kryss. Kul, det är lätt. det roliga kommer just utspela sig på läktaren. Ja, det tror jag också. Daniel, vad tror du blir avgörande ikväll då? Ni alla är lite inne på krysset, men vad tror ni blir avgörande? Alltså, den individuella skickligheten hos någon spelare är det man hoppas på ska bli avgörande. Det är mycket roligare i alla fall än om det blir ett misstag, som Kvivor var inne på.
faktiskt. Så att, jag tror att det handlar som oftast om i ett derby om hur man hanterar känslorna. Det är ofta en väldig laddning inför de här matcherna. AIK plus att de bär på någon sorts besvikelse över att de har sjunkit undan ifrån guldstriden här. Hur kan de hantera det? Kan de växla upp igen? Och Djurgården har sin goda känsla. Två raka segrar, två nollor hållna och sådär. Jag tror att den som hanterar de här känslorna som allting runt omkring är, den tror jag kommer att gå i sådana fall bäst i alla fall. Men jag har ju tippat ett kryss så att jag får väl stå för det då. Men 1-1 lät ju tråkigt. Vi kan väl säga 2-2 då, så det blir lite roligt. Eller 3-3 va? Vad tror du blir avgörande då? Päronen tror jag. Ja, jo. Kommer avgöra. Så det brukar vara. Alla bang. Skåne där betyder fel. Eller vad? Ja, men det låter väl som Daniel har en bra analys här på gång. Jag tror till exempel som vi var inne på att en spelare som Prijovic hade varit väldigt bra i och med att det kommer dyka upp lite chanser. Det gäller liksom att reagera först och tänka sen på något sätt. Och det är ofta de spelarna som är bra form som lyckas med det. Men jag är ganska nöjd nu för att i och med att Daniel ändrar sig tips så kan jag behålla mitt 1-1, för det känns helt perfekt just nu faktiskt. Mm. Vi ska göra så att vi ska lyssna till en spelare som i och för sig gjorde mål senast mot Göteborg, men kanske inte så jättevan att bli matchhjälte, Nils-Erik Johansson, och lyssna till dels vad han tycker om, han var riktigt nedstämd ska jag säga efter den där Göteborgsmatchen, på gränsen till dryg intervju, men vi ska lyssna till vad han säger om Göteborgsmatchen och hans tankar inför derby. Johansson, har du lyckats smälta Göteborgs förlusten? Nej, inte riktigt än. När släpper du den då? Jag vet inte. den sitter i ett tag. Morgonkväll, torsdag, jag vet inte. Hur ser du på AIKs guldchanser nu då? Vart ju avsevärt mycket mindre än innan matchen. Men du tror fortfarande på guld? Ja, man... Det är svårt att tro på guld, men chansen finns och vi får gå ut och ta det lilla som finns och köra på det. Nu väntar ju derby mot Djurgården. Vad skulle du säga är det bästa med derbyn? Att vinna. Och om vi tittar på inramningen, vad betyder den för dig? Kul för fotbollen, absolut. För mig... inte jättemycket sådär kanske, men visst är det häftigt. Det är en ny fin arena på Konstgräs tyvärr, men fullsatt vad folk säger, och det är häftigt, bra för fotbollen i Stockholm, och ska bli det är kul. Hur går dina tankar att spela på en annan arena när det är derby alltså istället för Råsunda eller nu Friends? Det har ju varit det var på grund av säkerhet, eller jag vet inte riktigt varför vi inte spelade på Stockholmsstadion tidigare. Eller för att de inte är in så många. Det är synd att jag har inte fått spela så mycket där på stadion tyvärr, så det hade varit kul att ha haft någon match där kanske. Och nu spela på Tele2, hur går tankarna inför det? Nej, det är ju kul att komma till någon annan hemmaborg och försöka göra sitt bästa där och stå upp där. Liksom. När vi har varit på Råsunda så har det varit vår hemmaplan, fast kanske 70-80% av publiken kanske har varit Djurgården då, när Djurgården har haft hemmamatcher. Så. Men det har fortfarande varit vår hemmaplan, det så har det varit. Så, nej, det är nog bra för Djurgården också att få sitt eget jobba på, så är det riktigt bra. Då var vi tillbaka och nu har vi ändrat lite här. Nu har vi gjort en AIK-hörna av det här. Känns tryggt. Får vi säga ändå. Och så har vi lite Djurgårdshörna, men också Helena som är nej, jag är inte så med. Enorm då. Och så har vi Helena här som är neutral i de här sammanhangen, får man väl säga. Du är ju faktiskt Degerfors supporter. Ja. Men jag ska säga det till er som inte vet, du har en blogg på Football Transfers.
kom. Mm. Och jag tänkte fråga dig, det är ungefär 2 timmar kvar till avspark. Vad är din känsla? Känsla, jag satt faktiskt på Medis innan jag kom hit och där hängde ju AIK-arna. Mm. Och där började det dra ihop sig, kan jag säga. Det är väldigt mycket folk, det är väldigt mycket ramser och väldigt härlig stämning. Men det var bara pepp, alltså det var ingen ångest i luften eller något sånt där, utan det var bara god stämning. Så att jag ser fram emot den här matchen så otroligt mycket. Var det några bajare då? Inte en enda. Okej. Okay. Erik, hur är det med pulsen nu då? Den fortsätter att stiga. Alltså, det är så jävla jobbigt såna här dagar, ursäkta språket, men det går verkligen upp och ner. 5 minuter kan man må skitbra, 5 minuter må man kast. Och så går det så hela dagen. Men nu tror jag att det befinner mig ett positivt sinne. Mm. Du fångar mig rätt timing. Ja, bra. Kul. Tobbe då? Jag vet ju hur jag fungerar på derbydagar. Jag går och besöker muggen 20-tal gånger under dagen. Allmänt vinner liksom på tunnelbanan gånger. Men så fort man kommer in på arenan, någonstans släpper allt det där. Och du börjar fokusera på vad din uppgift är. Liksom. Vad hans uppgift är på läktaren. Liksom. Det är att skrika halsen, eller skrika sönder halsen och stötta Djurgården. Och då släpper någonstans, skitsnack, det gör det alltså. Men någonstans så är det en skönare känsla när man väl är på arenan. Timmarna innan är ju vidriga och framförallt dagen innan. Men det blir värre för varje år på något sätt. Du njuter inte av att sitta här alltså? Det här är någon slags frizon faktiskt. Så att jag är lite lugnare, speciellt när jag har fått en bärs i mig också. Så att, nu är det okej. Apropå öl, så jag vet inte om tittarna ser det, men det är alltså Jon Holmström som är bartender. Ja, en drink också! Det är fantastiskt. Vi får se om han kanske kommer in lite senare. Alla vet inte om det, att Jon jobbar ju faktiskt här på Retro. In i disken faktiskt. Okay, vad fint att ha honom att titta fram, känner jag i alla fall. Ja, absolut. Vi får se om han kanske kommer in. Ja, han är alltid välkommen. Hur är din puls då? Nej, den är rätt lugn ändå. Men alltså, det där med derbyn är ju lite som... Det är lite som att käka en burrito. Det kan bli succé, men det kan också gå åt helvete. Okej. Okay. Jag tror jag aldrig hört en liknelse förut. Nej. Men då har du lärt dig nu då? Ja, men jag börjar bli gammal gubbe nu liksom. Jag är ändå 28 bast och... Jag kan inte gå runt och vara nervös, det går inte. Jag tror att du har någon kran som slangar betablockar eller någonting. Men jag sänker alltid förväntningarna på mitt gäng. Och så allting som sker över det blir bara en bonus. Så blir jag extra glad. Mm. Fan, det är ingen hybris på dig inte. Hur är pulsen hos Oskar då? Jo, men den är väl som den har varit hela dagen mest. Jag tänkte, du sa att det var ingen ångest där borta. Jag undrade vad de gick på. Vi med dig, så nu, ingen hade ångest alls. Nej. Ja, det är skönt för dem i så fall, men här så tror jag att det känns värre. Det är väl som vi sagt tidigare, att normalt sett så är vi så segersäkra i AIK. Alltså, hybrisnivån är ju liksom, den var på att spränga mätaren här uppe. Men till det här derbyt så får vi ändå vara lite ödmjuka och säga att det kommer bli tufft. Även om AIK är bättre på nästa. Alla positioner. Jag har mycket respekt i 2 av dem. Men det jag tänkte på, apropå just det här, att du säger att du inte är lika säker på att AIK ska vinna. När jag träffade Andreas Alm och Nils-Erik Johansson, det var dagen efter förlusten mot Göteborg å andra sidan. Men då lät det lite på dem, de var lite sådär, det är guldet är typ kört och liksom, de lät inte så jävla taggade inför det där. Finns det någon risk där att AIK liksom känner lite tappar mot motivation på något sätt. Nu jag vet att det är derby och sådär. Ja, nej, men i och med att Helsingborg förlorade igår så har ju AIK bara 3 poäng. Det är derbysegern ikväll. Alltså om 4 timmar eller vad det är så kan vi ligga på Europaplatsen igen. Och då, det ska ju vara motivation nog för allihopa. Men däremot som oro så kan jag ändå säga att den man saknar idag, det är ju en Christer Nordin eller en Kenny Pavey som kan gå in och bara liksom leda alla de här unga killarna nu mot och bara visa att det är så här man vinner ett derby. Och just den spelartypen kanske inte finns i dagens trupp. Jag tänker en Backman kanske, som inte kommer spela tyvärr. Men han har väl varit den som man kanske suttit upp bakom. Och det är väl det enda. Just att ha den här tydliga ledarfiguren. Även om Nisse är kapten och allt vad det innebär. Så just den här tokiga killen liksom, är väl den som vi kanske saknar idag. Jag har varit ganska bortskämda med att ha någon typ av mittfältsgeneral. Med liksom mycket hjärta i klubben. Och så som leder alla visa vägen. Absolut. Det kanske saknas idag. Så ser du påverkan. Det är Moro och Quaison nu. 2 19-åringar som ska in och spela och att de är enormt skickliga med boll och tekniskt underbara att se på, det är nog alla överens om, men
Men det är mycket annat som spelar in också i ett derby. Någonstans är det jäkligt häftigt. Så ni har ett jäkligt ungt mittfält. Vi har också många unga spelare på plan, bland annat vårt mittlås som vi var inne på igår, som är typ 38 bast tillsammans. Liksom. Och det är många av de här spelarna som också är tongivande, vilket är extremt kul. Sen om egna talanger har kommit, ja, de har kommit lite olika vägar. Sådär. Men det är kul. Alltså, det är faktiskt de som står på alla på. De växer otroligt mycket av det också. De som kan handskas bäst med, de har extremt mycket att vinna. Jag tror en sån här match, du snackar lite om Quaison och Moro som centrala fältare, vi har mycket hellre haft Kärnström och Råp. Ja, eller Helge. Eller Helge, ja. Men faktiskt, det är nog största utropps- eller frågetecknet inför den här matchen, det är hur de två kommer klara det. Jag läste någonstans att eventuellt flytta upp Milosevic som centralfältare och sen kör Backman Karlsson. Det tyckte jag läste mig. Det hade inte varit dumt. Nej, precis. Det hade fan låtit riktigt. Det kan bli så, men jag tror det blir som du sa, Oskar, att det blir Moro och Quaison. Lena, vilka ser du som, vi har pratat favoritskap här tidigare, vilka ser du som favoriter? Jag ser, egentligen så ser jag AIK som solklara favoriter. Framförallt nu när Djurgårdens anfallsbesättning ser lite sådär ut med avstängningarna, för att man möter ändå ett mittbackspar utav Guds nåde, så att ja, Elena, jag gillade ordvalet, var bra, helt rätt. Nej, men det är ju så, alltså rent sportsligt, rent konstruktivt, ja, AIK bör kunna köra av Djurgården. Så är det. Men det är där du vill ta det, eller? Ja, och det är också så att det ligger någonting i liksom tajmingen och hur Djurgården mår just nu som gör att det känns, och de har hemmaplan och de kommer vara i överläge rent publikmässigt och hela den grejen, så att det är någonting som ändå ger mig magkänslan av att Djurgården skulle kunna ta det här. Men om man nu ska titta krasst på det, AIK har ett bättre lag, de borde vinna matchen. Vad har du för tankar kring att det ska spelas ett derby på Tele 2 Arena? Du har ju varit där och sett både Djurgården och Hammarby. Vad tänker du kring det? Jag har ju varit på alla allsvenska matcher och alla superettan matcher på Tele 2 Arena, och jag har ju ända sedan första gången jag var där så har jag ju sett fram emot just den här matchen som ska spelas idag, för att man måste liksom känna att framförallt Djurgården Helsingborg när klacken liksom sjöng in ledningsmålet där, det var helt sanslöst, och växelramserna och liksom hela den grejen, allt som blir där, om det är ett sånt tryck på de vanliga allsvenska matcherna, hur ska det bli på derbyt? Det har jag gått och tänkt på i flera månader nu, och det är det som gör att man verkligen ser fram emot det här. Jag tror att det här är en väldigt bra derbyarena. Jag tänker Kviborking och se derby på en ny arena som Tele 2. Ja, för det första gången jag är på plats på den arenan. Sen tycker jag väl överlag att det är faktiskt kul att som AIK får åka till ett borta derby. Jag har faktiskt saknat det lite grann. Jag var på den senaste på Stockholms stadion, och det blir en annan grej. Man blir mer som en AIK-familj när man beger sig ut i de här okända markerna söder om stan. Så det, bara det ska bli kul tycker jag. Sen, jag hoppas bara på att allting kommer sluta bra. Allting runt omkring, och att folk kommer komma ihåg derbyt för att AIK spelade jävligt bra fotboll och vann. Och publikfesten, ingenting annat. Och jag hoppas ju verkligen att spelarna älskar att vara under den här. För jag tror ju att det kommer vara väldigt hög decibelnivå, och Djurgården kommer säkert höras rätt mycket. Men jag tänkte en sån som Martin Mutombe eller Nabil, att få slå en tunnel, att göra en snygg dragning någonstans, och att de inte kan komma åt dem sportsligt. Att visst, ni kanske är många fler på läktaren, men vad gör det när grabbarna är bättre på planen? Alltså att njuta av det. Jag tror att det är... Men har ni fått ihop 24 000 djurgårdare verkligen? Hift tillsammans. Ja, tillsammans. Blå och grön, så blev det 24. Inga som helst problem, det är ganska snabbt där. Jag var så orolig att ni ville köpa på våra platser, men de fick ni ju bli av med, och ingen återbetalning, va? Så nervösa var ni som ni inte kunde vänta på våra släpper. Det var ju sånt tryck på biljetter att det var tvungen att spärra över att det inte komma fler. Riv sönder en 500 och struten istället. Hur många fick ni på Friends? Ni hade väl typ möjlighet att köpa 15 000 biljetter nästan. Va? Det hade vi inte. Hela kortsidan och halva runt omkring där, men det dök inte upp så många. Vem bär på sanningen är ju frågan. Lite kul. Ingen av oss. Om vi snackar derbyhjälte då, potentiell derbyhjälte i AIK i kväll. Robin Quaison sätter den i krysset då, som han gjorde mot United. Och sen avgör Kennedy Bonanica. I Djurgården? Drömmen är att Emil Bergström går in och knoppar in en hörna i 94 minuten. Alternativt Javo är väl också en potentiell drömmatchhjälte. Men får Emil Bergström göra mål idag så finns det ingen som är gladare än vad jag är. Om vi vinner. Jag tänkte fråga Elena en lite annan fråga. Vem i lagen tror du löper störst risk att dra på sig ett rött kort? Oj,
Det känns som att Mutombo är i riskzonen där, alltså. Någonstans. Jag vet inte om det känns inte som att det finns någon solklar sån ändå. Men ska jag säga någon så säger Mutombo. Och i Djurgården? Djurgården. Vitas, va? Han känns ju som en Jan Tower Light. Han kanske är lite bättre än fotbollsspelare. Men känns som klippa folk, det kan han. Ja. Både högt och lågt. Tid och otid också. Ja. Så att ni skulle säga Vitas, eller? Du hade nog... Amartey är ju benhård också. Man kan ju liksom... Jag tror inte han är en kille som går in och får, liksom, får övertänning på det sättet som Vitas skulle kunna få. Så att, men det är väl Amartey på grund av att han spelar som han spelar. Han är bra på att skada sig själv. Ja, precis. Verkligen. Nej, men han är ju inte liksom, han är tejpad på båda händerna och knä. Så är det. Det är masker och det. Ja, men jag tror det gör han bättre. Vem tror ni löper risk att ta ett rött i AIK då? Nils Johansson. Ja, det är så. Ja, ja. Djurgården har väl ett par ärtor han kan snätta iväg där, som han gjorde med den där stackars Göteborg-liren, så han kan nog bli utvisad. Nisse känns annars som en sån här kille som har lyckats, han har fått så mycket liksom patos hos domarkåren att han kan komma undan med lite grejer utan att faktiskt få ett rätt. Så att, men jag skulle nog säga kanske Alex Milosevic, som är en underbar fotbollsspelare på alla sätt och vis, men han ligger ofta på gränsen. Spelar på små marginaler, både fram och bakåt. Och det är det som gör honom till en ganska spektakulär back med svenska mått mätt, att han faktiskt har lite något utav det här, det lilla extra att göra i både fram och bakåt. Han kan göra enormt snygga dribblingar och glidtacklingar, men en liten övertagning på det i derby så kanske det kan rendera någonting. Men jag hoppas vi spelar 11 mot 11. Jag har ångrat mig. Jag vill revidera mitt svar. Andreas Alm. Högst sannolikt att få rött kort. Han är hyfsat arg på domarna efter Göteborgsmatchen. Ja. Svinförbannad. Har med sig lite av det in så är det nog inte långt ifrån att han sparkar till en... Vad var det? Nej, men han sparkade till en jävla påse eller vad det var i Helsingborg. Precis. Värdeväskan var det, va? Jag vet inte vad det var. Han sparkade till någonting. Fuck, Kvibor, du får låna din betablockarkran ut till Alm där om du kan bli lugnt eller någonting. Den är alltid tillgänglig. Vi ska faktiskt lasta av några av er. Yes. Tobbe, Erik och Oskar, ni ska sticka. Du har också poängterat att vi inte åker tillsammans ut mot arenan. Nej, precis. För allas våran... Jag har lite fränder här som jag ska möta upp. Nu vill vi avsluta med att tippa matchen. Nu kommer den här jinx-faktorn. Nej, jag tippar inte det. Nej, okej. Okay. Kul. Vad fan gör du här? 1-1 som alla andra. Ja. Du sa ju 0-0. Nej, jag har sagt 0-0, men det är för jävla tråkigt. Ja. Jinx eller inte, men... Jag tror att vi kommer köra över Gnaget och vinna med 4-0. Nu vart han Wille Bäckström där borta. Vad säger Oskar? Nej, jag tror ju absolut inte på jinxar. Något som helst alls. Jag tror jag är mer på linjemännen på sin sida. Men jag tror att AIK vinner. Jag är usel på att tippa resultat, men jag säger att AIK vinner med ett par målsmarginal. Härligt. Vi får se om John Holmström kanske hoppar in i studion här. Vi ska lyssna till Andreas Johansson i Djurgården och hans tankar om derbyt och att ha det här lite extra ansvaret i Djurgården just nu. Andreas Johansson, du har ju spelat en hel del derbyn. Nu är det dags för ett nytt. Hur går dina tankar? Ja, men det är som alltid. Det är fantastiskt. Det är den viktigaste matchen vi har nu under hösten som kommer här. Så att, det ser vi verkligen framåt. Ni har ganska bra form just nu. Ja, men vi är inne i en bra period. Det är vi helt klart. Vi har fått med oss lite vinster och... Spelet tycker jag också har varit klart stabilt, så att just nu så känner vi oss i väldigt bra form och det känns ganska skönt att gå in i matchen på torsdag med den känslan. Nu har ni ju två avstängningar i form av Prijovic och Ertton. Det är ju två spelare som man har sett ganska mycket i startelvan. Vad betyder det att de är borta? Ja, det är klart. Det är väl enda som är minus just nu. Annars är det... Som jag sa, känslan är väldigt bra. Vi har inga skador direkt. Men visst, vi har två avstängda på två forward. Så att där är det är ett litet minus, absolut. Va? Jag tycker ändå vi har folk som kan som komma in och göra ett jobb där. Men det är väl det minus som jag ser just nu. Mittfältet är två lag med ganska många duktiga mittfältare och sådär. Hur går dina tankar just inför den matchen i matchen, så att säga? Ja,
alltså det är väl inget speciellt just på den biten, utan vi vet AIK är ett, alltså det är ett bra stabilt lag, de är bra organiserade och det blir alltid vad ska man säga, alltid en tuff match när det blir sån här derbykaraktär av det, så att det är inget just att jag tänker att det mittfältet är bra eller något sånt där, utan det är full fokus på det vi ska göra och vi vet det blir alltid intensivt när vi möter AIK, så att ja, just det är inget speciellt, utan det är bara att se till att verkligen vara på tårna och ja, som jag sa tidigare, det är kanske den viktigaste matchen vi har i år. Du har ju spelat en del derbyn, du har ju spelat stora matcher utomlands också. Känner du något extra ansvar för laget sådär inför och under match? Att liksom, det är ganska många unga spelare i Djurgården till exempel, att liksom ta den där rollen som någon slags ja, deras ledare, men kanske också lite som en farsa till laget. Det är ju, jag kan tänka mig att det finns en del anspänning. Jo, men det är det. Det är det helt klart, och personligen så går jag egentligen och ja, taggar neråt ända fram till på torsdagen, för börjar man skena iväg i tanken ja, men då, det är så att pulsen går upp redan nu 2 dagar innan, så att det gäller att ha kalla huvuden. Det är ganska viktigt, för att när du väl går dit ut så kommer du ändå liksom ja, få så mycket energi och vilja prestera, så att fram till match egentligen bara ta det lugnt och vara kall i huvudet och vara cool när matchen börjar, för att det är lätt att skena iväg med när man vet hur mycket som är på spel och med alla fans som skapar den stämningen där, så att samtidigt så visst, vi har unga spelare, men de har provat på ett derby här nu tidigare i år och vi har spelat en cupfinal, och så att de har gått från att vara småkillar till att, tycker jag faktiskt, bli lite män, så att det är jag inte orolig för. Hur ser du på att lira ett hemmaderby på riktigt nu då? Ja, men det är väl det som är lite annorlunda, just för att det alltid varit på Råsunda och där har det egentligen varit ja, varsin sida som vi har haft klacken, så att nu blir det ju helt klart fördel för våran del, och det är klart, det kommer nog vara en liten annorlunda känsla just den här biten, att vi har känt att vi har ett hemmastöd som man inte brukar göra på derbyn, utan där är det liksom 50-50. Då var vi tillbaka och det började nästan bli lite ödsligt i studion här. Ja. Och du, jag fick, det är inte alla som känner till det, men jag tränar ju Janne Tauer numera. Ja. Vilket är sant. Ja, jo, det är sant. Och fick nyss ett sms av Tauer där det står: jag kan inte komma idag, derby day, utropstecken. Så han går inte på... Så han tränar inte ikväll? Nej, för att han ska på derby. Janne, jag tränar inte heller, så det är lugnt. Nej, vad bra. Det är 2 timmar kvar till avspark. Vi kör vidare en halvtimme här, och du är fortfarande lika cool som vanligt, eller? Ja, det tycker jag nog. Spriten gör sitt också, så. Ja, det gör det. Det är Jan Holmström som har fixat. Ja, han köpte en kapten till mig. Det var snällt. Ja, det var väldigt snällt. Du, själva matchen. Vi har pratat om favoritskap här. Men vad är det som talar för AIK? Vad är det som talar för Djurgården, skulle du säga? Börjar med Djurgården, så det som talar för dem är väl såklart hemmafördel, bättre form. Det som talar för AIK är väl om fotbollen var logisk. Jag tycker också att AIK har bättre lagdel. Alltså om vi går igenom lagdel för lagdel så är AIK bättre, men sånt är ju skitsamma. Och egentligen form och historik, och oavsett om AIK ligger 1 och Djurgården ligger 12, så de här matcherna lever sitt eget liv och det är skitsamma egentligen. Alltså om vi skulle gå tillbaka och kolla resultaten av de kanske senaste 20 derbyna och kolla på hur det har gått för AIK respektive Djurgården när de har toppat tabellen respektive legat i botten, då tror inte jag att statistiken från just de derbyna kommer visa att det är det mest formtoppade laget eller det laget som ligger högst upp i tabellen som alltid vinner. Den är din helt eget liv för de här derbymatcherna, så därför brukar inte jag gilla att snacka om det som har hänt innan. Och att AIK förlorar mot Göteborg, jag tror det är skitsamma. Det är ingen som tänker på det nu ikväll. Liksom. Nej. Vad talar emot AIK och vad talar emot Djurgården? Det som talar för AIK, alltså om AIK ska vinna den här matchen, så känns det som att de behöver någonstans hitta ett sätt att dra isär Djurgården. För att det Djurgården har gjort otroligt bra, framförallt sist mot Åtvidaberg,
så var man extremt kompakta. Så där måste man hitta ett sätt att slita isär dem. Och det kan ju till exempel en Robin Quaison vara väldigt duktig på. Får man det att funka samtidigt som Mutumba slår sina bollar som brukar ge någonting till stor del, så tror jag att man kan lyckas väldigt bra. Djurgården måste nog satsa på att inte hamna för långt ner. Alltså för att blir man tillbaka tryckt av AIK, då tror jag att det kan trilla iväg. Då kan det bli 3-4-0. Så att man måste nog hålla sig ganska högt upp i banan och försöka ha mycket av spelet på mittfältet. Jag har tyckt förut många gånger att när det har funkat med Adde och Tibbling så har mycket annat funkat också. Så att använd dem mycket, se till att det rullar på mittfältet. Då kan nog Djurgården ha en ganska bra chans. Men de får inte bli nedtryckta, för då är det nog ganska kört. Det ser ju ut som att, när det gäller Djurgården då, att Andreas Johansson och Josef Chipsa startar centralt. Mm. Och att Tibbling är då på kanten och Broberg på den ena kanten. Jag tycker att det är rätt beslut, om det nu blir så. Jag hade ju hellre sett Radetinjak istället för Broberg, det måste jag säga. Även om Broberg, han gjorde det bra sist och sådär, men... Degerfors kille också. Ja, han är ju det. Bruket. Bruka. Du kan inte den där riktigt. Nej, du får jobba nära på den. Var nära. Det var jag inte... jag kan bara göra göteborgsdialekt. Jag älskar Martin Broberg och jag tycker att han har fått lite mer skit än vad han ska ha. Men står valet mellan honom och Haris Radetinjac, som liksom år efter år har varit stabil startspelare, gjort det väldigt bra, gjort sina poäng i ett derby när det står så mycket på spel, då tycker jag sett honom där. Men sen, det finns väl en anledning till att han inte startar också, så att, jag vet inte. Men hade jag bestämt så hade jag satt honom där istället för Broberg. Vad tänker du kring AIK då och deras innermittfältare som förmodligen blir då Moro och Quaison? Vad tänker du kring det? Är det rätt? Eller har man liksom ingen val? Jag vet inte hur mycket det finns att välja på. Nej. Nu. För alltså, senaste gången när man har suttit liksom och tittat på AIK, framförallt sen Helge försvann, så har man ju känt liksom att det finns inte så jävla mycket på bänken längre. Det finns inte så många som kan komma in och liksom förändra en matchbild eller göra, liksom, luckra upp någonting som har kört fast. Så att det, man får väl starta så här. Och framförallt nu när Celso är borta också, då blir det ju nästan löjligt liksom. Men alltså de har ju gjort det bra. Jag älskar ju Robin Quaison, så att jag tror att han kommer göra jättebra sådär. Men man hade ju väldigt gärna sett en Celso Borges i den här matchen. Vad betyder det för AIK att han är borta, Borges? Det är jävligt tungt. Han hade passat perfekt in i den här matchbilden som jag tror blir mycket kamp och... Nej, men det ska jag faktiskt säga. Om det är någonting jag känner lite oro inför, då är det just Quaison och Mora. Det är två unga spelare, två lätta spelare rent fysiskt. Så om Djurgården är lite smarta där, ja, Chipsa är ju en bra närkampsspelare, så kan de ju faktiskt få en favör där. Jag hade ju startat med Milosevic centralt och fått in Backman och Karlsson, som jag sa tidigare. Och kört med antingen Quaison och Milosevic eller Moro och Milosevic centralt. Jag tror man behöver lite mer fysik där inne i en sån här match. Om vi tittar då till derbyt i stort med allt inräknat, vad ser ni mest fram emot? Jag ser ju mest fram emot inramningen, och det låter ju så här, ja, du ska på derby, det är alltså, nej, ser du fram emot inramningen? Men så som det har varit, så som trycket har varit på den här arenan sedan Djurgården flyttade dit, så kan man inte se fram emot det. Det ska också bli spännande att se vad som händer, för det är nya förutsättningar, det är en ny situation för alla, liksom, att det kommer inte vara den här AIK-viben över derbyt, utan det här kommer vara Djurgårdens match. Jag tror att det kommer bli lite svårt för AIK att ta någonstans, att det faktiskt är så. Men jag ser fram emot liksom en sjuhelvetesfest, tifon, inramningen, och jag hoppas ju, jag tycker ju det är väldigt kul
när det blir dålig stämning på plan. Så att jag hoppas ju att det blir liksom lite ruffigt och lite derbykänsla på plan också. Du hade gärna velat se att han sparkar sönder. Ja, alltså han får gärna springa in på plan och liksom sparka Kenneth Höje om man vill, för min del. Det hade ju varit något. Vad ser du mest fram emot? Att få gå på ett renodlat borta derby. Mm. Alltså, du gillar det? Nej, men jag tycker alltså, det är så det ska vara. Liksom. Det, visst, det var ju kul att alla derbyn gick på Råsunda förut, men just det att man blir, det blir som en AIK-familj, som här, gemensam AIK-mars till arenan. AIK-are från liksom, alla olika samhällsklasser, olika kategorier av supportrar, att alla gör det tillsammans och att alla står på samma ställe på arenan. Det ska bli jävligt kul. Så det ser jag fram emot mest, tror jag. Om vi snackar om stämningen och upplevelsen i sig. Ja. Vi har ju pratat lite om säkerheten tidigare och supporterna och sådär. Du var ju på Hammarby Guys som urartade lite grann, får man säga, på den arena som vi ska spelas på ikväll. Det finns ju de som ser derby som något negativt. Det finns ju de som väljer att inte gå och inte ta med barn och sådär. Vad känner du som går på mycket matcher och ser de här Stockholmslagen väldigt mycket? Ska man vara orolig? Alltså jag har ju faktiskt hört en handfull personer säga att ja, jag ska gå på matchen, men jag kommer inte ta med mina barn. Jag brukar göra det. Och det är väl kanske för att Hammarby Guys ligger lite för färskt i minnet. Att det var bara några dagar sedan det hände. Men alltså, det är extremt konstigt att det kan hända en sån grej som det gjorde. Det är någonstans ändå så att man förutsätter att ja, visst, det finns en risk för att det är derby och det är mycket känslor och sådär. Men säkerheten kommer ändå vara på en sån nivå att vad som helst kan man inte ställa till med. Men så är det ju tydligen inte, för att man kan ju antingen, nu vet jag inte hur det var, om de hade de där koderna till dörrarna eller om de har forcerat dörrarna. Hur det än gick till så kunde de ta sig igenom till en stängd sektion. Och det kanske var bra att det hände i en match före derbyt istället för att hända på derbyt. Jag vet inte, men det är väl klart att det skulle liksom, om de inte har fått ordning på det så är det väl en risk att det händer någonting. Men jag har ju svårt att se att de inte ska ha tagit tag i det här till den här matchen. Alltså hade jag haft barn så hade jag tagit med på ett derby, för att jag utgår liksom inte från att det ska hända någonting, utan jag ser det bara som någonting väldigt, väldigt roligt. Så det är trist att det blir som det blir och att det blir så nära ett derby också. Vad tänker du, Kviborg, och det där med att det finns kanske folk som väljer att inte gå? Du har varit på ganska många derby. Finns det anledning att vara orolig över? Det är klart, det finns ingen rätt eller fel, det finns inget facit, men jag har full förståelse och respekt för folk som har varit med om saker som gör att de inte vill ta med sina unga. Det är självklart. Jag personligen skulle inte ha några problem med att ta med mina småbrorsor till exempel, som är rätt unga. Men det hade ju också krävt en helt annan uppmärksamhet från min sida. Så jag tänker väl mer liksom, så här, ett rent själviskt perspektiv, så vill jag bara vara supporter, koncentrera mig på matchen. Och det hade jag inte kunnat göra om jag hade samtidigt ska hålla koll på en 12-åring och en 9-åring. Så det är väl mest den aspekten. Men jag hade ju inte varit rädd för deras säkerhet, absolut inte. Sen, för det är man får vara lite street, man får vara lite street smart också. Nu har jag gått på många matcher, som du var inne på, och ni också. Man har väl lite feeling innan och efter matchen vart det kan tänkas vara smart att gå och vart det inte kan tänkas vara smart att gå. Så det handlar lite om det också. Folk som vill ställa till med jävelskap kommer alltid att göra det. Men det är ju inte så liksom att barn och barnfamiljer är någon target för de här människorna. Utan däremot så kan det bli dålig timing från båda håll. Och det tycker jag det är hemskt. Så jag har full förståelse för det. Men rent överlag, jag måste ha sett 25-30 derbyn. Det är väldigt, väldigt lite jävelskap. Jag har personligen varit med och sett. Så man ska inte låta sig skrämmas upp. Absolut inte. Nej. Spännande med en tjej som har gått förbi här två
gången. Men, Gusten sitter och viftar, försöker. men hon vill inte lyssna på det. Det är helt okej. Men nu glömde jag nästan bort min fråga. Jo, jag tänkte att vi skulle lämna det för en stund. Och så tänkte jag att vi skulle gå in lite om tränarna. Andreas Andersson ska sparka sönder Kenneth Höje. Vad kan du säga om Andreas Hall? Vad har du för uppfattning om honom? Att det är en bra tränare. Han som många andra tränare får ju kämpa med liksom den ekonomiska biten. Att hela tiden bli av med spelare, sälja de bästa spelarna. Den här kraftiga bantningen som AIK gjorde i somras, det är ju inte enkelt. Gick från att ha nästan ett överflöd av framförallt mittfältare, både centralt och på kanterna, till att nästan inte ha något alternativ alls. Men som idag när Borges är avstängd, det finns inga alternativ då när han är borta. Utan det är de två som är kvar, Quaison och Moro. Så en sån här match hade man ju älskat att ha en kille som Danielsson tillgänglig. Sen, det är klart att man alltid kan ha kritik. Jag vill inte utvärdera Alm här och nu mitt under en brinnande säsong. Men det är klart, skulle det inte bli exempelvis en Europa League-kvalplats, då skulle jag nog säga så här, att det hade varit jävligt besviken. Och det har ju såklart då Andreas Alm en stor del av. Men hittills så tycker jag ändå att han klart godkänt, absolut. Men ett par saker som har hänt den här säsongen, cupfiaskorna, och att lyckas pricka in, som precis som förra året, någon form av formdipp när det som mest gäller. Det är illa och det måste korrigeras. Mm. Vad säger du om Andreas Alm? Jag älskar ju Andreas Alm. Jag tycker att han är väldigt, väldigt bra. Han har en tydlig idé om vad han vill göra och han är väldigt konstruktiv hela tiden. Men jag tycker också att det snackas lite för lite om liksom, de förutsättningarna som AIK ändå har spelat under i år. Alltså, med tanke på vad som hände med Ivan Turina. Alltså, det känns nästan lite ovärdigt att man ska sitta och tycka att ja, en misslyckad säsong det är att vi hamnar på fjärde plats. Alltså att de ens kunde spela den där matchen mot Göteborg några dagar efter och att de ens klarar av att vara i toppen. Det tycker jag säger väldigt mycket om moralen i AIK, och där måste han vara liksom en stor del. Alltså man sätter ju ändå någon slags ton som tränare. Så att jag tycker liksom att jag fine, alltså cupfiasko, jag fattar att man blir skitbesviken liksom, att det funkar inte i cupen, varför gör det inte det? Det är klart att det dyker upp massa frågor där. Och sen så vill jag också hävda liksom att svensk fotboll är så pass jämn så att ingen kan egentligen säga att om vi inte vinner guld så har vi underpresterat, utan du kan säga att ja, men om du hamnar femma eller sexa kan du säga att du har underpresterat, men är du ett topp tre lag eller topp fyra lag, då hamnar du 1, 2, 3 eller 4. Så att jag tycker att han får lite för mycket skit, och jag tycker väldigt mycket om honom. Jag gillar liksom hans idéer och hans sätt att prata om fotboll och sådär. Men jag fattar ju självklart, alltså, som AIK vill man vinna allting jämnt och sådär. Och cupen är väl där kanske liksom den största liksom, dealbreaken, att vi har misslyckats fatalt och därför så är det inget bra. Men glöm förbövelen inte. Alltså, det som hände i våras, för att de ens klarar av att spela är beundransvärt. Jag tänkte fråga den andra tränaren, vad är din uppfattning om Per-Mathias Höök? Ja, det är ju en tränare som har gjort bra resultat också utöver tiden i Djurgården. Nu känns det ju som att när han kom in och tog över så det kunde ju nästan bara gå bättre. Det var lite samma läge som när Håkan Juholt lämnade sossarna. Efter träden, det kunde bara gå bättre. Och det var ju en fin liknelse. Ja. Är de inte lite lika till sättet också? Ja, det vet jag fan. Men jag vill inte förelämpa Högmo framförallt. Han verkar vara en trevlig kille. Men, jag tänker med stav. Ja. Grejen är väl den att det känns ju som han blir ju väldigt, väldigt hyllad så fort Djurgården vinner en match. Det känns som att man slår upp tidningen dagen efter en Djurgårdsseger. Då har det adderats ett år på den här kontraktsförlängningen. Så efter varje seger så är nu är det 7-årskontrakt, nu är det 8-årskontrakt, och minnet är kort liksom. Det var samma tongångar när Magnus Persson var där första året, och se vad som hände med honom. Men han har ju mer eller mindre tagit över exakt samma material som Magnus Persson har värvat ihop och gjort det betydligt bättre om man kollar både spelmässigt och poängsnittet. Så med det sagt så är det ju uppenbarligen en jävligt bra tränare. Han verkar också vara väldigt uppskattad bland fansen än så länge, också bland spelarna. Så
alltså mestadels har jag bara positivt att säga honom. Absolut. Det som var intressant när vi var på pressträffen inför det här derbyt, då, när Per-Mathias Högborg klev in i liksom det här pressrummet som såg ut som ett ungdomsgård för övrigt, bredvid Djurgårdsklubben. Vad är man säger? Ja, nästan. Man kunde tro det. Det var ett biljardbord, det var ju så här konstigt. Men då går han liksom in och hälsar på alla som är i lokalen. Ja, men det är norrmän, de är trevliga. Ja, men det har jag typ aldrig sett en tränare göra. Så han, och det tror jag inte att han är så cynisk att det är någon sån strategi här. Jag tror bara att det är så. Men han, det gör ju att allt från liksom supporter och media tycker om honom. Ja, alltså det känns som att han är prestigelös på det sättet. Och jag får också känslan av att, för man pratar mycket om liksom, ska han vara kvar eller ska han dra till norska landslaget? Det känns som att han tycker om det här liksom, att vara i en klubb och att gå och skrota runt på Kaknäs varje dag och liksom kolla, så, liksom, är det bra med dig? Liksom, och se till så att allting rullar på daglig basis och att allt ska vara mysigt och bra och härligt liksom. Och sådär. Sen som tränare, alltså man kan aldrig riktigt komma ifrån att resultat är resultat. Han har gjort resultat och då är han bra. Sen så tycker jag det är en kul, alltså någonstans så finns det en så här ganska stor, så här, det är ju som du säger, det kunde bara bli bättre. Men om man jämför med till exempel Hammarby som vann sin första match efter att Denby tog över, då var det bara så här, om han har inte kunnat åstadkomma någonting än. Alltså det finns en skillnad i mentaliteten där. Jo, men sen tror jag också folk överlag sätter en övertro också till just tränare. Alltså kolla på vad är det för material. Mm. Man ärver, vad är det för material man får? Då kan jag väl säga att då vill höra att det här materialet liksom, gjort det jävligt bra. Den största anledningen till att jag egentligen håller högre än Magnus Persson är för att jag inte riktigt tror på den rollen som Magnus Persson hade. Jag tror inte riktigt på managerrollen, utan jag tycker att du ska vara expert på att vara tränare eller expert på att vara sportchef. Du ska inte vara liksom någon slags hänga i limbo emellan och inte ha tid att vara nere på träningen. Då har du liksom, det blir raka motsatsen med Högmo som älskar att vara nere på träningen och älskar att gå runt och prata med supportrar, hälsa på alla journalister som är där och hela den biten liksom. Så att han känns ju gjuten på den fronten liksom. Högmo nämnde även under den här pressträffen att han tror att AIK och Djurgården kommer liksom prägla svensk toppfotboll framöver. Att de kommer liksom dominera. Nej, det tror inte jag. Nej. Hur ofta har AIK och Djurgården gjort det? Ja, det var väl någonstans där då slutet på, eller början på 2000-talet. Det hände ju under korta perioder, men jag har rätt svårt att se hur liksom klubbar som Malmö, Elfsborg, Helsingborg och Göteborg ska lägga sig ner och självdö plötsligt och låta AIK och Djurgården ta över scenen. Men det är klart att alltså, om vi kollar på Stockholm som stad och de förutsättningar som finns, så är det ju lite beklämmande att det nästan varje år bara är en klubb som är bra. Och så är det alltid kris i två, tre klubbar. Det är ju jävligt märkligt. Så då får vi gå tillbaka till sent 90-tal och där AIK liksom, Djurgården och Bayern var 1, 2, 3. Fast omvänt. Det är svårt att se det hända. Jag hoppas att det händer, men eller jag hoppas framförallt att AIK fortsätter göra bra resultat. Sen får väl Djurgården ligga och skvalpa den i botten när de är hemma. På tionde platsen. Precis. Men, tror du att det ligger något i det? Jag uppfattar inte frågan riktigt. Nej, men han sa det att han tror att AIK och Djurgården kommer liksom prägla svensk toppfotboll framöver. Det var han helt övertygad. Jag tror att han är inne på lite det som Kriborg säger, att det finns de här förutsättningarna i den här huvudstaden med liksom 2 miljoner invånare och sådär. Har han någon poäng? Finns det någon liksom trovärdighet i det? Alltså? Ja, det gör det väl. Det är klart att det finns förutsättningar. Herregud, men det finns fler storklubbar, precis som du är inne på också. Men, alltså, jag tänkte på det här när jag hörde någon så här längre intervju med Andreas Alm, att någon borde ta på sig liksom en ren folkbildarroll i svensk fotboll, att ingen liksom har gjort det än.
tycker jag är lite märkligt. Och att man någonstans där skulle kunna börja bygga på folk, alltså unga människor som lär sig om fotboll och därför blir AIK-are eller djurgårdare av den anledningen. Liksom. Men ja, det är ju klart att det finns alla förutsättningar. Sen är det ju en total brist på kontinuitet också i de här tre klubbarna. Nu har väl AIK lyckats bli lite vassare på just det området, men i Bayern och Djurgårdens fall, det känns som att man byter inriktning och projekt två gånger per säsong, och då är det ju bara att lägga ner allt snack som har att göra med att bli någon form av maktfaktor inom svensk fotboll, utan kolla på de som har varit maktfaktorer inom svensk fotboll de senaste 20 åren. Vad har de gemensamt? Jo, kontinuitet. Mm. Nu är det ungefär en och en halv timme kvar till avspark. Vi ska börja runda av lite här. Och ja, hur är känslan, Kvibo? Jag försöker hetsa det här. Ja, jag vet inte det. Vi är bara mer och mer taggad. Nej, men det är klart. Lite nervös. Alltså, man är förväntansfull. Det är man. Men jag kan inte säga att jag liksom skiter ner mig av ren skräck. Det kan jag inte säga till. Jag har sett för många derbyn och jag är för luttrad helt enkelt. Mm. Du, är lite kort nu, tänker jag spontant, AIKs guldchanser, hur ser du på dem? Seger idag, 6 poängs skillnad, 5% kanske, max. Mm. Det enda som i så fall liksom så här skänker lite glädje är väl att just att det är ju inte liksom som i övriga toppligor, att man har de här 3-4 toppklubbarna som man vet kommer att vinna varje match. Malmö är knappt favoriter borta mot Gävle. Det är en öppen, oviss tillställning. Det är liksom inte Almeria, Barcelona eller Rayo Vallecano och Real Madrid, utan det är fortfarande fucking jävla Gävle mot Malmö. Och egentligen ingen skulle rycka på axeln om Gävle besegrar Malmö 2-1. Det är liksom ett typ normalt resultat. Så med det sagt så visst, klart att MFF kan tappa 6 poäng. Å andra sidan då ska ju faktiskt AIK gå rent därefter, och det tror jag inte de gör. Så i min värld så är guldrummen borta, absolut. Men alltså en Europa League-plats måste vi ha för att jag ska kalla säsongen för godkänd. Mm. Vad är känslan inför derbyt nu då, när det börjar närma sig? Ja, alltså jag har en lite inre konflikt, va? Mm. Därför att mitt huvud säger att AIK vinner, verkligen. Men min mage säger att Djurgården vinner. Så att jag vet inte riktigt. Det känns som att hela känslan... Härlig gardering här borta. Här. Ja, men precis. Det är skönt. Men det kan liksom också bli kryss. Precis. Ja. Nej, men vad fan. Alltså, AIK är ett bättre lag. Jag tycker om det, saker är konstruktiva. Och AIK är ett bättre lag så att de ska vinna matchen. Men det är precis som du säger. Malmö och Gävle är också ett bra exempel. Malmö är bättre än Gävle. Men det är fan ingen som vet på förhand. Också det som det är en stor charm i allsvenskan att det är så faktiskt. Ja, det älskar man ju. Men det, samtidigt så är det någonting i stämningen och tajmingen och hela arenagrejen, hemmaplansfaktorn som gör att jag ändå känner fan, det Djurgården skulle kunna ta det här. Men ja, nej, i slutändan så vill jag gå på huvudet. Så att, tvingar du mig? Det gör du inte, men du tvingar mig. Jag tvingar dig själv. Ska, ja, precis. Okej. Okay. Vi gör så här, jag tippar matchen. Mm. Det blir bra. 2-0 till AIK, säger jag. Okay. Jag skulle annars säga att man ska ofta gå på magkänsla. Nej, jag föredrar ju huvudet då. Ja, okej. Okay. Ja, det kanske märks på mig. Jag tänka att jag magen. Men det är ju för att magen säger Djurgården. Ja, nej, det vet jag inte vad min magen säger. Den är bara mest nervös. Just nu. Men ja, jag sitter fortfarande och tänker lite på de här tre avstängningarna som finns. Och att det är... Alltså, det är nog ganska svårt att förutse matchen med tanke på att det är tre så viktiga spelare som är avstängda. Alltså, det är ju två viktiga spelare som är avstängda. Erton är ju inte en viktig spelare. Nej, jag har startat så många matcher. Hade inte Prijovic varit avstängd så hade ingen pratat om att Erton var avstängd. Nej, alltså, för att det är de två i kombination som gör att det ser så jävla katastrofartat. Men det är ändå spelare som Djurgårdens startspelare är van att spela med. Ja, så är det. Absolut. Men rent spel, alltså jag har ju svårt att se att Erton skulle gå in och helt magiskt bara ha vaknat till och fått tillbaka all sitt självförtroende och var den här Erton som han var liksom inför den här säsongen, och att han är hjälten och ska liksom sänka AIK och sådär. Jag har svårt att se det. Det är en större sannolikhet att Prijovic hade gjort det.
Och därmed så känns han också som ett tyngre avbräckt. Du, 2-0 tippar du till AIK? Jag gjorde ju det. Mm. Ja. Vad tippar Kriborg? Jag tippar på 1-0 då, till AIK. 1-0 till AIK? Ja. All right. Vad tippar du själv? Jag har ingen aning. Jag kan inte, det är sällan jag tänker logiskt, men det är ännu mindre chans just nu. Jag har ingen aning. Det ska bli otroligt kul. Vi ska runda av nu. Ja. Stort tack för att ni kom hit. Tack så mycket. Tack och stort tack till alla som tittar. Och ett extra stort tack får vi skicka till Retro också som bjöd in oss här och så att vi kunde ha vår livesändning här. Bra Captain Morgans. Ja, eller hur? Men det är ju snarare John Holmströms förtjänst. Och stort tack till alla som tittar. Nu ber vi oss till Tele2 Arena för att se matchen mellan Djurgården och AIK startar 19.05. Tack och hej då.